Ja, kära vänner, det är piglördag. Så ända in i, ja, ända ner till kanske söderut dit luktar vitriol. Den doften eller lukten, för att inte säga stanken, den börjar bli rätt påtaglig på sina håll. Den gör sig påmind i alla lägen. Det verkar vara begränsad handlingsfrihet på sina håll. Ja, vi skriver den 26 oktober 2022. Och det är piglördag, mitt i veckan. Ja, och då är det som vanligt. Då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är helt otroligt vad det händer. Och det verkar inte bättre än att... historiens vingslag liksom. Fast de är lite större så där i amplituden. Det är de. Vingbrädden är rätt rejäl alltså. Under hökens vida vingar heter någon lek där, tror jag. Ja. Eller svarte man kanske. Rent ut av. Man får väl se det som en metafor för det själsliga tillståndet på sina håll kanske. Man vet ju inte. Riktigt. Men ni ska ha det största av tack verkligen alltså. Och efterhand som vi går framåt i den här verksamheten som vi bedriver, det här upplysning till vidare upplysning och ledning. Ja, då verkar det precis som att omvärlden vill påminna oss om att nej, det är inte riktigt bara det där. Alltså det räcker inte. Nej, det är lite mer alltså. Det är lite Katarina den stora. Det är lite köp av Kiev. Just det. Det är lite ostindiska kompanier. Det är lite ta bort släkten Romanov. Det är de här eviga krigen med Ryssland. Det är sånt där. Alltså en del verkar ha fastnat på det där då. Och då menar jag väl inte kanske främst den här vithövdade örnen i väst alltså. Nej, inte den alltså. I och för sig så spelar den en väldigt stor roll i de här globaliseringssammanhangen. Det gör det ju absolut. Det gäller ju att motverka den djupa staten och antalet metaforer för att beskriva den här typen av den här typen, precis som det fanns 100 av den, gör inte, men ja, beskriva den här tillställningen och det här som har varit vägen fram till idag för alla nu levande människor. Ja, någon har haft tillgång till information som inte andra haft kan man säga. Den bättre informationstillgången har faktiskt verkat avgörande för att uppfylla syftet hos de här enskilda nyttomaximeringsintressena som har verkat ledande. De här kompanierna alltså. Göteborg, ja. Ja, Göteborg byggdes i Stockholm, ja just det. Ja, det gjorde hon, ja. Och sen seglar hon på grund också. Mitt i värsta solskenet och en ljuv bris, står det väl nästan i historieböckerna. Ja, lustigt. Lite lustigt som det där med Vasan ungefär, va? Ja. Man hade ju bredda båten där som man rev ner allt man hade byggt och så på den här andra. Så. Orben. Ja. Orbit. Sfären liksom. Maktsfären på något vis. Så fick jag det äpplet. Ja, men vi, det i alla fall rymt en orm på Skansen. Det har du ju gjort. Alltså, det bodde orm och äpple i tidningarna samtidigt. Ja. Hans Skansen, Jonas där. Ja, jag vet inte om det är en potatiskoppling på honom kanske. Jag vet inte. Ja, hur som helst då så... Det här handlar ju mycket om... Att... sprida kunskap. Och det är ju svårt då om man inte har några referenser, är man
totalt historielös, ja, då fastnar man ju där man är. Alltså. Men problemet är ju att de här strukturerna och utvecklingsförloppen, de har ju verkat under oerhört lång tid. Och vi blir ju tvingade mer eller mindre under fallbilarna. Ta oss längre och längre tillbaka i det här folkbildningsprojektet. Det är ju för jävligt alltså. Ja. Ja. Men som sagt, det där med båtbyggeri och ekar och såna här grejer. Och, ja, det var ju långsiktiga grejer då. Ja. Men det tog alltså storleksordningen 1,5-2 år på oss då man har byggt en sån här båt. Det må ju vara så kanske då. Förefaller helt otroligt i och för sig. Då. Bara basallon och plankorna i ek. Måste alltså böja dem alltså, och ånga dem. Då. Så det verkar ju jävla... Ja, ja. Men som sagt, när bordlägg, eller kölstocken var så att säga sträckt och spanten satta, var bordläggningen började sättas alltså. Mm. Ja, då börjar man fan inte bredda alltså. Det gör det bara. Nej, så var det inte. Så var det inte, nej. Och det här, de här stormaktsambitionerna där. Mm. Jag vet inte. Man sa väl en gång i tiden så här att bara en svensk konung kan vara så nedrig så han ritlar linjer i sanden. Det är så gjort för att skapa konflikt, ansåg man då. Vad sa någon Sykes-Picot? Nej. Nej, okej. Inte 100 års olycka där inte. Nej, roten till det onda. Vem vet. Hur som helst. Ni alltså. Ska ha det allra, allra största av tack. Ni är fantastiska. Det här är jätte, jättebra. Det vi gör nu. Helt säkert. Och det är väl så att det vi inte vet om vår historia, det kommer att vara en hemsko alltså för vår vidare utveckling. Det gäller att försöka få den här historiebeskrivningen, vår kulturberättelsen om oss själva som vi berättar för varandra oss själva. Alltså i det här. Mm. Att vara så väl överensstämmande med verkligheten som bara möjligt. Mm. Och där är ni bäst på jorden faktiskt. Och speciellt i de här delarna av den moderna historien då. Sen är det ju lite sekbakt vid Sigismund och de här Katarina den stora och Peter den stora och de här grejerna. Så, konstigt att det är så. Konstigt att det är så. Ändå verkar det helt avgörande. Tänk att någon verkar ha tänkt ut det här alltså. När vi kommer tillbaka till det med Dick Harrison och hans ja, orbbeskrivningar eller äppelbeskrivningar. Mm. Det här är märkligt alltså. Mm. Inte bara med eviga krig, men vadå eviga krig? Varför var det alltid krig med Ryssland för? Var det så att Ryssland tänkte sig invadera? Eller var det något annat skäl? Eller var det någon annan som ville lägga rabarber på saker och ting? Jag vet inte. Det kan ju ha varit så. Det kan ju ha varit så. Men som vanligt då, det absolut största och varmaste tacket för allt ni gör. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupade på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt då, att ni sprider och delar underpoddar på samma tema då. Mm. Och att ni, det här Free People's Movement, det är den moderna historien här alltså som gäller. Och grunderna till den då. Men då kommer vi bak en bit i tiden och det måste vi ha med oss i det här. Det kommer inte undan det alltså. Nej, det är en viktig del i de här sammanhangen. Mm. Det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Det är mycket som är speciellt nu ska man säga. Men som sagt, det här är inget problem som man ser i samma utsträckning i USA. Att det är så ung. Ett ungt land liksom. Det finns inte i den här gamla världen där allting kommer ifrån. Mm. I det moderna samhällets tappning alltså. Mm. Det är ju så. Den har ju brett ut sig på gott och ont naturligtvis. Så är det ju. På mycket gott och mycket ont. Mm. Ja, vi kommer tillbaka till Haber-Bosch och Nobelpris och allt vad det är. Så det är
givetvis. Och det handlar om det moderna kriget alltså. Det handlar om informationshanteringen som den avgörande delen i det här. Ja, det där är ju speciellt. Det handlar om Jallarhornet. Redan då gjorde det ju det. Mm. Katlahornet. Mm. Bullhorn på amerikanska. Mm. Ja, det här är ju speciellt, det får man ju säga. Och i och med att informationshanteringen har blivit så slumpartat fördelat nu, så det har hamnat i händerna på ett fåtal intressen som på ett brutalt vis lägger sig i andra länders inre angelägenheter. Ja då, då sitter vi lite där vi sitter. Mm, det gör vi ju faktiskt. Ja. Ja. Ja, och det hjälper inte att säga att man tror att Jimpalimpa jobbar mot den djupa staten. Han pysslar inte med folkbildning helt enkelt. Ja. Och det finns ingen som har röstat på honom som, så att säga, i akt och mening då kan säga, med gott samvete säga att ja, han har verkligen burit fanan i upplysningens tecken. Mm. Det tror jag inte på faktiskt. Nej. Faktiskt. Man får se lite, vad handlar det här om då? Man har på i amerikanska medier och ja, företrädesvis de här mera ledarna som X22 och sådär. Har man ju kommit fram till att man till och med börjar närma sig skuldmättnaden. Mm, visst, de svenska medier börjat lite grann också sådär. Det har de gjort, men ja, oh, det är konstigt. Det går alltså inte att ha en hur stor skuld som helst i förhållande till intäktssidan då, så att säga. Och då blir ju det här skuldbaserade systemet ett problem. Det är ju så. Det spelar ingen roll hur mycket man sänker räntorna, för skulden måste i alla fall växa. Mm. Eftersom räntan är vad den är i förhållande till det nominella beloppet på skulden. Mm. När det gäller själva skapandet av betalningsmedel. Så är det ju också. Och som sagt, det här Jallarhornet. Man får ju nästan fundera lite på om hur var det egentligen de skapade? Var man inte medveten då från den sidan som bekämpar den djupa staten om att det här skulle användas som bevakning och övervakning sådär? Jo, det var man ju naturligtvis. Så man kan ju säga att den här fällan man då så att säga anser nu att Donald Trump har riggat, den är ju inte riggad nu alltså. Det är, vi har sagt det en massa gånger så här, det var inte den dagen som Donald Trump blev president som det här projektet sjösattes alltså. Och vi har ju dragit det bak lite hit och dit och ja, vi är väl i princip ner på 80-talet och Kina då med skapandet av Huawei och det här. Och, mm. Men det är ju långt tidigare, och vi har ju sagt tidigare också det här med Bank of International Settlements, alltså internationella regleringsbanken som Åsa Nisse har varit chef för, eller Baselkommittéerna då. Den reglerande delen som han varit hövding för i huvudschaman alltså. Mm. Chefsmagiker. Ja. Ja, det där är ju speciellt alltså. Och nu har vi det här problemet med NATO då. Då verkar det på något vis som att Sverige har ett finger med i spelet då. Och det är det som sagt är frågan om vad det här är för någonting, om man ska se det här som en svensk grej. Och det är klart att den svenska befolkningen har definitivt inte varit tillräckligt engagerad för att skapa en utveckling som motverkar det framväxten av den situationen som vi befinner oss i nu, i någon form av utsträckning värd namnet i princip. Så är det ju alltså. Utan alla har ju varit nöjda med sitt liksom. Mm. Och det är väl inget bra, så att säga, karaktärsdrag direkt. Smickrar inte så där överdrivet mycket. Så det ger en viss anmaning till återhållsamhet med ja, högmodet, alltså stoltheten. Mm. Så där alltså. Förnöjsamhet är en sak alltså, men ja, du vet när det börjar pösa liksom. Mm, det blir så där alltså. Det verkar bli lite avigt. Och turkiska myndigheter då, i anledning av Turkiets, vad ska vi säga, vågmästarroll lite grann då. Mm. Ja, för svensk medlemskap i NATO då, Atlantpakten.
Det verkar då som att turkiska myndigheter ser det som att Meta då, eller Facebook då, ja, har hållit en dominant position då i, när det gäller eller vill säga personliga nätverk då, eller sociala nätverk och online video och annonsering och så vidare. Man har helt enkelt skitit i konkurrensen där, och det här är ju som sagt någonting som är skapat av underrättelsetjänsterna, och det måste man ha vetat om från den sidan som motverkar den djupa staten. Så den här utvecklingen är vad den är, helt enkelt, och det blir precis som det ska, det kan inte bli något annat. Nej. Så är det också. Ja. Och ja, som sagt, man har samlat in metadata hejvar igår, va? Och det här har man dessutom använt på olika sätt som inte är sådär jättekäckt då. Och det här gäller då Instagram och WhatsApp då också. Och ja, någonting blir ju kvar och något annat blir inte kvar, helt enkelt. Så är det ju. Mm. Och frågan är vilket intervall man väljer att prioritera, om man säger så här. Det här handlar om alltså utveckling. Det handlar om den allmänna medvetenheten. Ja, vilken, om det skulle bli en strykning och du av någonting så, eller några kanaler och så, och den djupa staten fick välja. Ja, då kan vi nästan vara helt övertygade om att så att säga, de kanaler med det lägre kunskapsintervallet skulle överleva. Mm. Och det här med historia alltså. Mm. Det är ju ingen riktig hit bland ungdomar längre av någon anledning. Och själva vikten av förståelsen av det förgångna. Mm. Det är helt suddat på något vis. Närmast i alla fall. Mm. Undrar om någon har tänkt på det. Jag vet inte, men det kan vara så faktiskt. Ska man inte utesluta sådär. Det ska man inte göra. Och konkurrensnämnden då, eller konkurrensstyrelsen då, fäller Meta då och deras plattformar med $18.6 miljoner då. Mm. Men det är bara ett tecken ändå. Alltså det är ingen stor poäng för dem där. Men ja, som sagt, vi får ju se nu när de svarta pengarna från underrättelsetjänsternas olika verksamheter slutar komma in. Hur det här går egentligen. De där omslutningarna eller omsättningarna. Ja, ja, det är som det är alltså. Och det här överhuvudtaget med sinnesstämningar alltså. Mycket märkligt det här, alltså hur det har blivit. Mm. Och det har bara varit till för att gagna befolkningen. Allting. Det har inte varit någonting med djävulens kemister som de här profitoverlife.org-sidorna visar då. De här IG Farben-gubbarna som jag brukar tjata om i tid och otid alltså. Mm. Mm. Fritz Haber och Carl Bosch och de här Bosch-affären kommer ni ihåg liksom, och Nobelpriset till Haber och Haber Bosch grejen där, ja, konstgödsel, stridsgaser och så vidare. Tyskland. Ja, det är mycket med det där alltså. Det är väldigt mycket. Och nu har Tyskland kommit på med sin koalitionsregering här att man ska nog legalisera köp, försäljning, odling och innehav av rekreationscannabis helt enkelt. Då. Och ja, det där är konstigt. Nu har snart hela jorden, eller i alla fall rätt många, ändrat på den där inställningen på något vis. Men hur kommer det sig att man bara ändrar och det slutar vara farligt då? Eller vad fan är det frågan om? Eller är den här farligheten och farlighetsgraden, vem är det som bestämmer den? Är inte det någon jävla lirare från Carnegie-institutet som heter Jonas Artelius som är sakkunnig? Mm. Håller på i tolkförbundet också. Ja, eller tolkförbund, men ja.
Ja, det där är ju för jävla konstigt alltså. Mm. Nils Bejerot. Han med som myntade uttrycket Stockholmssyndromet. Ja. Han har någon dotter som håller på med ja, i sådana svängar där man håller på med beroendeframkallande preparat och sånt. Jag vet inte. Hur det kan vara. Men det kanske är rena tillfälligheter det naturligtvis. Det här är ju samhällets stöttepelare. Det kan man ju säga att det är i och för sig. Men jag vet inte om det är det samhälle som folk i allmänhet har önskat sig. Det är väl bara det som är problemet kanske. Det verkar som att den här institutionaliserade korruptionen kostar en hel del att omge sig med. Alltså. Mm. Alltså inte för någon som drar nytta av det, inte så, men för alla andra då, då. Ja. Och i anledning av det så kan man ju säga så här, det är kanske sant, men det finns ju en del frågetecken alltså när Sergej Lavrov twittrar då idag att ja, folken runt jorden, de vill leva som i enlighet med sina kulturella och ja, samhälls grundande ja, betingelser alltså i det här vad man upplever har varit, man håller gärna fast vid det där lite, men det är ju som sagt, det är ju lite grann ja, och det här har ju skapats av förfäder, och det är ju som sagt, det är det som är lite av problemet i det här, att det här är håller på en stund med att exploatera omvärlden. Mm. Typ, vi kan säga att det är 400 år i alla fall. Ja. Och det vet du fan alltså, om det är någonting som visar, då är att ditt namn flög över jorden. Ja, det beror väl på det hur man ser det då. Man, klart, man hade man bästa kanonerna och mest legoknäktar. Ja. Då var det ju så, ja. Mm. Och så byggde man stora flådiga båtar för att skrämma skiten ur omgivningen. Det gick väl så där. Ibland. Ja, mellan varven i vart fall. Och befolkningarna i, ja, runt värld, runt jorden då vill inte ha de här pseudoliberala inställningarna som de, ja, den djupa staten då försöker implementera via sina olika implementeringsorganisationer som trilateraler och utrikespolitiska institut och så vidare. Mm. Jag vet inte. Tänk vad konstigt det var, dumma de var med utrikespolitiska instituten. Alltså, eller CFR ändå. Council of Foreign Relations. Ja. Att de gick med på det där med att skapa World Economic Forum. Alltså. Liksom värsta konkurrens. Och nu har den, får den allt fokus. Liksom. Nu vet alla att det är den som bestämmer. Mm-hmm. Mm. Ja, ja. Ja, men. Så där då. Ja, ni fattar ju själva alltså. Och sen naturligtvis så börjar det ju cirkulera en massa information av olika kvalitet och karaktär. Allt från rena vidlyftigheterna till rätt så precisa beskrivningar av tillståndet i verkligheten. Men ja, USA har länge planerat ett tredje världskrig för att förstöra Ryssland då, skriver Al-Mayadin. Och man får väl säga så här, att om man inte ens har fattat att den djupa staten existerar globalt, då skulle det ju vara klädsamt att man gav sig, eller gav fan i att försöka liksom, alltså någonstans måste man ju bestämma sig här. Vad är det här för någonting vi håller på med? Finns den djupa staten eller finns den inte? Det verkar precis som att när Xi Jinping säger att han har, nu hanterar vi korruptionen och vi får akta oss noga för att den slår rot igen. Alltså det får inte hända. Vi måste vara vaksamma. Den djupa staten dör inte. Människans ofullkomlighet är, som man säger, tämligen bestående. Och den måste motverkas därför också. Det kommer inte en dag då vi alla bara kan slappna av. Det kommer aldrig komma någon sån. Det som kommer, det är strävan.
mer strävan och ännu mer strävan. Mm. Att utvecklas som individer och människor alltså. Mm. Det går inte som något annat. Det är bara så. Det är bara så. Det här smakar ju hästskit i munnen på många alltså. Mm. Jag vet det. Men det finns inget val. Det går inte. Vi har den yppersta potensen av ett egen nytt system nu. Så de som vill ha det, vad fan gnäller de för? För att de inte vann. Men vi ska börja om en gång till då, se om de möjligtvis... Ja, nej. Så det, och kör man den vägen så är det liksom slutstationen är alltså att en människa står ensam kvar på planeten med alla materiella tillgångar. Men lycka till. Men lycka till. Ja. Och det där kan man ju faktiskt ganska lätt förstå alltså i de här sammanhangen. Och när det gäller Ukraina då i det här och nu så är ju det bara en del alltså. Det är ett slag i det stora kriget. Och det här måste taktas in med omvärldsutvecklingen i övrigt. Situationen i Myanmar. Situationen med Taiwan. Energiförsörjningsproblematiken. Problematiken. Inflationstillväxtproblematiken. Och så vidare i allt det här. Mm. Det handlar om opinionen. Har man opinionen med sig kan man göra precis vad som helst. Det är uppenbart, det har man gjort. Alltså vilka jävla dumheter som helst går och liksom... Det går alltså att sälja folks egna skulder på dem själva till en kostnad av ränta. Ja, det är fantastiskt. Det är helt fantastiskt, måste man ju säga. Och situationen i Ukraina då, om man ser det då, lite mer militärt, så är det ju liksom, man har inte gjort ett sånt här företag eller inlett en sån här insats då utan att ha förberett sig. Det finns ju liksom inte på en karta. Och det här med att avelektrifiera, hur fan går det med tågtransporter och sådär? Ja. De har ingen tågverksamhet längre. Hur ska de flytta på de här fina pansarfordonen som de har kommit över från Ryssland då? Så de har gått igenom all elektronik också och vet att det är bra grejer nu alltså. Ja, men det är som sagt, det gäller att få läsare att rycka till lite. Vad fan stod det där nu då? Det där var väl konstigt. Vad gömmer sig djävulen någonstans i detaljerna? Är det så att i journalistisk text i medierna så är det stället där det gömmer sig minst jävlar? Små jävlar bara kanske. Ytterpytte små jävlar som inte gör någonting. Nej. Mm. Mm. Men är det inte så att de här små jävlarna, om de får växa på sig en stund, så blir det stor jävlar? Mm. Jag tror det faktiskt. Mm. Ja, faktiskt. Och ja, man hävdar nu, det har ju blivit rörigt i Indien nu, och jag höll på att säga, det är inte i Sundsvall alltså, utan i England då. De ska nu ha en indisk premiärminister. Mm. Konstigt det här. Mm. Ja. Och man måste ju då liksom fatta då att det här, utvecklingen av allt det här, det har ju byggt då på systemet med pengar. Det valutafinansiella systemet, det monetära systemet alltså. Mm. Under de sista 100 åren då. Ja. Och man lyckas med det här med att ta bort myntfötter i fysisk form alltså. Mm. Och det är i och för sig ingenting av ondo på det viset, givet då att uppsåtet hade varit gott i botten. Och det här hade skett under transparenta former. Men det går ju liksom inte med centralbankschefer som öppet uppger att de är med i förtroendesvängen alltså. Det är det handlar om. Det finns ingen botten alls på det där. Det finns ingen fast grund. Någon saklig grund alltså. Nej.
Det finns ingenting sakligt grundat. Det finns bara godtycke. Mm. Förtroende. Och det blir ju lite snett då då. Och då så kan man ju då som på Zero Hedge då uttrycka sig så här då, att in Britain free markets are dead. Men när fan var de fria marknaderna någonting annat liksom? Det är enda gången som de fria marknaderna existerade, det är väl i fria kriget. Och fria kriget, ja, i modern eller i någon som helst tappning, då har ju alla krig varit regisserade redan. De initieras av samma intressen för att sen spelas ut i vissa givna riktningar. Och man får väl säga då att Ryssland alltid har varit den part som har hållit emot i det här. Sen har det bubblat och sprattlat lite i kolonin Delaware då, eller motsvarande. Ja, inte i Delaware just, för där har det väl utgått ifrån kan man säga. Mm. Ja. Det där är ju lite eljest, det får man nästan tycka. Mm. Och det här med när kommer de här fria marknaderna tillbaka, och ja, det är inte förrän då en ansenlig mängd av politiskt och intellektuellt vatten har passerat under broarna alltså. Mm. Det kan man ju säga. Ja, när människan är mogen då kan man ha de här fria marknaderna, men innan dess så kommer det ju liksom bli lite tokigt där, för då kommer ju alla gå för sitt va. Mm. Och då blir ju frågan, hur mycket ska någon få äga då? Är det bra det här med enskilda nyttomaximeringsintressen för samhällskritiska infrastrukturfunktioner? Är det bra? Eller är det inte så bra? Det kan vara lite osäkert kanske kan någon tycka. Mm. Det är egentligen inte alls osäkert. Det är helt jävla hugget i sten vad det är för någonting. Mm. Sen vill man inte acceptera det kanske. Det passar inte de egna preferenserna. Den egna varukorgen eller den av känslor, den egna preferenskartan liksom. Mm. Ja, det där är ju lite tjusigt får man nog säga. Jaha, och Trump han lovar som sagt att ta tillbaka det magnifika Vita huset alltså, och han säger att vi har människor som inte fan vet vad de håller på med alltså. Ja. Och de är emot olja, gud och vapen. De säger att de kommer att klara sig bra i Texas. Och det tror inte han alltså. Mm, nej. Men som sagt, det är nog ganska bra att ha lite regleringar ändå alltså. Mm. Och speciellt för en befolkning som har så att säga varit överreglerad in absurdum under överskådlig tid. Man är så att säga inte mogen att handlägga sin egen fritid i en omfattning som inte skadar andra. Det är ju det här alltså. Vi är inte själsligt disponerade. Det är lite arktiskt rovdjur av alltihopa. De dödar allt de kan oftast. Mm. För det finns så sällan med mat alltså. Mm. Ja, man undrar ju lite grann det där med Gustav II Adolf, det där lejonet från Norden. Det måste ju vara en kanonkombination alltså. Ett arktiskt lejon liksom, det skulle ju vara en toppenpryl liksom. Ja. En blandning av en varg och en stor katt liksom. Klockrent liksom. Det måste ju resten av jorden uppskatta något fruktansvärt. Ja. Jag vet ju inte. Kanske inte liksom. Ja, kanske ingen höjdare liksom riktigt. Nej. Vi får väl hoppas att det här rovdjuret då mognar med tiden. Eller har mognat kanske. Vi kan väl säga som så här, intills dess att det här rovdjuret har mognat tillräckligt så ska vi nog inte hoppas på att ha allt för mycket intellektuell handlingsfrihet. Mm. Nej. Inte som kan effektueras i någon form av handling i alla fall. Nej, det tror inte jag. Det är ju lite vi har försatt oss i en situation som rätt så många på planeten förmodligen tycker är rätt välförtjänt. Och den börjar bli välförtjänt här och nu alltså. Mm. Det är inte så många svenskar som tycker att det är rätt åt oss. Det är färre än man tror alltså. Mm.
Det är ju så. Vi vill ju bara titta på Mello och sådär. Stoppa kolhydrater i nyllet då. Ja, men det kanske är bra. Jag vet inte riktigt alltså. Sådär. Och ja, det här med kriget mot terrorismen alltså. Ja. Det är ju lite märkligt det där. Alltså, har terrorismen någon form av rättskapacitet då? Liksom? En stridande part alltså i det här. Eller måste alla de i det gänget så att säga dömas som individer? Alltså man kan inte döma någon terrorism unisont. Liksom. Nu ska terrorismen böta här. Liksom. Skadestånd betala. Mm. Hur går det till egentligen? Det går inte. Nej, nej just det. Nej. Det är sant alltså. Mm. Så reguljära krigsförklaringar som det verkar lite knepigt alltså. Mm. I den meningen. Det kanske man också ska komma ihåg nu alltså. Ja, det är ju ja, som sagt den djupa staten är vad den är och den här ja, inte Pablo Escobar utan Pepe Escobar då. Han har liksom ja, jag vet inte vad man ska säga. Nu börjar det gå torrt liksom. Alltså man har ingen riktigt grepp över vad är den djupa staten? De som försöker motverka den djupa staten har inte haft någon aning om vad de har hållit på med. Där kan man väl säga så här att det på hela taget det bygger ju på att människor som gör den här typen av analys. Jag gillar ofta vad han Escobar skriver, men eller har gjort i alla fall tidigare. Det är liksom inte tokigt nu heller, men man ser liksom att den här historielösheten, han vet inte vem Sigismund är till exempel. Han vet ingenting om Katarina Stora, han vet inte någonting om Gustav II Adolf, han vet ingenting, absolut ingenting om Axel Oxenstierna. Han kan ingenting om Stockholms byråkrati, han kan ingenting om Ostindiska kompanier i den meningen i alla fall, som när det gäller kopplingarna till den gamla världen då, eller Europa då. Och det får man ju säga i det här, allting, så långt kan vi ju dra det nu och säga så här, allting springer ju ur den svenska stormaktstiden i det här sammanhanget. Då har sen bankväsendet bredde ut sig över hela Europa med centralbanker och skit. Först ut var. Och frågan var väl om Gustav II Adolf inte varit lite ostyrig på slutet när han skulle åka hem alltså. Senast då i alla fall. Ja, måste han ha blivit. Måste det ha varit, ja. Ja. Och han har ju tillräckligt med tillgångar för att göra sig av med de här finansiärerna. Det ville man helt enkelt inte uppleva från finansiärernas sida. Så det var ju risk att man inte skulle uppleva något mer sen då. Så kan det ha varit, ja. Och han Peter den store där alltså. Det var konstiga grejer. Jag vet inte. Jo, det gör jag faktiskt. Jag vet en jävla massa om det där. Det är faktiskt så alltså. Och vi håller på med ett listigt rådslag. Alltså, vi tror att vi måste nog visa våra framfötter lite mer i den ändan i den delen så att säga. Alltså, som sagt, det verkar flyta mycket vatten under de broarna då. Och sen är ju det här vad det är och varit vad det har varit. Och det är det vi har att utgå ifrån. Och utgår man från någonting annat, ja, då är det risk att man hamnar jävligt snett på bollen också i sin bedömning. Det handlar ju om att kunna ta ut det här tillräckligt långt bak nu. För att kunna se tillräckligt långt fram och förståelsen för vad det är för någonting. Det får inte bli för mycket deviation när man drar den här tangenten. Nej, det får ju inte bli det. Den ska ju helst hamna rätt på mål alltså. För då annars blir ju framtiden helt jävla sned alltså. I förhållande till verkligheten. Det måste man också komma ihåg. Och ja, det har varit ett spektakel från början och allt mer kom ju upp till ytan nu. Och
Ja, högsta domstolen i New York har beslutat att alla offentliga anställda som sparkades för att de inte vaccinerades mot covid-19 nu ska få tillbaka jobbet alltså. Ja, och vaccinen varken hindrar någon från att smittas med viruset eller för att överföra smittan vidare till någon annan. Och då undrar ju vän av ordning, vad skulle vi ta dem, eller vad skulle man ta dem där för då? Vad kan det vara för någonting? Kan det vara någonting med djävulens remister att göra? Det kan det vara, ja. Läkemedelsindustrin kanske. Kan det vara det? Gamla IG Farben-bolag. Tänk vad de höll på då på andra världskriget när de allierade skulle in i Tyskland. Och Stuttgart där, det IG Farben-arkivet som dök upp. Och sen så plundrade väl någon där de här förvarades, va? Var det inte så? Det var svenska ambassaden någonstans då. Eller sådär som gjorde några räder in där. Men det var ju bara hedligt folk där. Helmut Ternberg och gänget. Såklart. Såklart, ja. Ja. Men det här är ju någonting som till exempel Ryssland har en jävla koll på. Alldeles säkert. Och man kan väl säga så här att inför de utsikterna att någon börjar dela ut den typen av information, med tanke på att 80% handlar om informationshantering, så är väl det där lite sådär, det är klart att det är en våt dröm för den djupa staten att kunna ställa till, men hur fan skulle det gå till liksom i det här läget? Om man nu motverkar det här och har gjort det under så lång tid som, vi tror inte att Göteborg, båten alltså, den förra, inte den nuvarande, även om det här är lite samma sak. Ja, att den seglade på den där grynnan utan anledning. Så. Ja, det där var väl lite tokigt kanske. Lika lite som att man breddade orben. Ja. Det låter helt osannolikt om vi säger som så. Alltså. Det gör det. Ja, det är naturligtvis pinsamt för alla som har hållit på. Alltså. Och som sagt, det handlar om att exponera läkemedelsindustrin i grund och botten. Och sen vad det här innebär rent rättsligt i det efterföljande, det vet vi ju inte riktigt. Alltså. Det är ingen av oss som har analyserat det här i någon stor utsträckning i vart fall. Nej. Och det finns ju en ganska så stor rikedom eller stort utbud på information vad det här egentligen är för någonting, allt ifrån att det är som vanligt rena ljuvheter till saker som mycket väl kan stämma. Ja, så. Och det är ju lite av det här vanliga modus operandit också. Vi ska ju bråka om vilket det är då. Så varför ens ge sig in i det där? Och om vi nu ska rätta till det här, eller ska rättas till det här, men då måste man väl se till att det blir rättsliga processer med ett klarläggande av vad som har förevarit. Så är det ju också. Man kan inte bara liksom bestämma sig för någonting. Det är lite grann som det här gamla vanliga snatteret om liksom, nej men hon sitter på Gitmo, hon är avrättad för 17 gånger sedan och vilken gång i ordningen liksom. Ja, det är som det är helt enkelt. Och ja, det här är tider som aldrig har varit förut. Och många förstår ju liksom att det här med livsmedelsindustrin och läkemedelsindustrin, de är ju liksom symbiotiska i det här alltså. Läkemedelsindustrin har en otrolig nytta av att livsmedelsindustrin agerar på ett sätt som skapar tillstånd som utgör en marknad för läkemedelsindustrin. Det är ju liksom inte skitsvårt att förstå det här. Och att man då finansierar tillsynsmyndigheter och så vidare från berörda industrier. Ja, vad kan möjligen gå fel? Ingenting kan gå fel för de intressena som finansierar det där i alla fall. Men allting kan ta med fan gå fel för den befolkning som utsätts för de här jävla vidrigheterna. Det kan man ju faktiskt, behöver man inte vara så smart för att räkna ut. Och jag tror väl att det här börjar tränga igenom lite mer nu då. Och det är ju naturligtvis bra alltså. Och
Och ja, det här är, ja, vad ska man säga, en demokrat då börjar nu, ja, så att säga ledande demokrat börjar nu snacka om att det är TikTok och sånt där som ligger bakom. Men det här är ju som sagt, vad ligger bakom TikTok då? Neil Chen. Var kommer han ifrån då? Och det där gänget, ja, det där är konstigt. Men man kan inte dra det så långt än, alltså det går inte. Det är för tidigt, alltså det är för tidigt. Så är det ju. Och vår uppgift, det blir ju liksom lite som Gandalf i Sagan om ringen-filmen. Vi måste krypa ner lite i de här gamla biblioteksgrottorna och läsa i de gamla, gamla böckerna egentligen. Vad är det här för någonting? Och då har vi både så att säga den moderna historien under 1900-talet och så har vi då ett, ja, 300 år bakåt som vi måste så att säga putsa upp betydligt. Vi ska liksom, när man har tvingat en sån som Peter Harrison att ta tag i det och liksom tala om på som man gör. Det är inget beröm mot befolkningen i stort alltså. Det är inte. Inte alls, inte alls. Ja, men man, som sagt, vändningen under galgen kommer ju bli rätt påtagliga nu vad det lider här också. Och det är ju naturligtvis vad det är bara. Och det är ju på den nivån där man fortfarande inte har gjort bort sig så mycket. Att man, ja, med någon form av trovärdighet kan inbilda sig själv att man ska bli tagen av dagar. Alltså, det är de lättare förseelserna på lägre nivå då. Ja, de här högre nivåerna, där är det ju inte riktigt samma läge. Och högst upp, kära vänner, som jag har sagt. Alltså. Vilket ska man kontrollera först? Liksom? Du ska rensa hela. Det ska inte bli massa jävla pjäser stående kvar på spelbrädet när man går därifrån. Alltså. Nej, man ska se till att få bort allting, helt annars går det inte något bra. Alltså. De är ju liksom små autonoma enheter, de här. Så de får inte leva vidare så där. Men det går inte. Man måste kontrollera kungen eller kanske drottningen från början i det här. Det är en bra grej alltså. Om man ska vinna. Och ja, dömde ekobrottsärvan nekas uppskov för skattetillägg alltså. Och de är dömda för grov penningtvätt och grov skattebrott i tingsrätten och de har upptaxerats alltså. Och förvaltningsrätten bestämmer att de inte får skjuta upp inbetalning av skatt och skattetillägg. Ja, men det är svenskt alltså. Och det här är opinionsbildning. Och det här handlar om det svenska rättssystemet. Landskap och lag bygga. Och vad är det för jävla lagsystem eller rättssystem det här då? Ja, vad är det konstigt att det ser ut som det gör? Nej, det är det inte. Det är helt naturligt. Och vems fel är det? Det är alla andras. Oj. Ja. Det är ju så. Och det duger inte längre. Det är helt säkert alltså. Och ja, det här med man, ja, grundaren av Nya Kastets skola förde skattemiljoner ur landet och de finns i Egypten alltså, nu med de här pengarna alltså. Och det är den här liran bakom Gävle moskén alltså. Ja, jag vet inte. Jag menar, om man ska vara säker på det här ur ett planeringsperspektiv. Vi säger när ISIS uppstår, då vet vi ju, har vi berättat massor av gånger här, att de första som anmälde sig till ISIS där, de var ju från Tjetjenien garanterat och Ramzan Kadyrovs underrättelsetjänster. Så ja. Man måste fortfarande, och det måste man ha förståelse för, så man får väga här då i vågskålarna då vad är liksom det alternativet som ger högsta verkningsgrad i förhållande till insatsen eller då den lägsta skadeomfattningen, ja, ur det kollaterala perspektivet alltså, det som för med sig skador.
Ja, det kommer att bli skador, det är bara så. Men vad är det minst skadande alternativet? Det är så man måste hela tiden verka vägledande i den bedömningen alltså. Mm. Och ja, det är klart att då får de här kadyrvgubbarna då får ju de, alltså den här initierade insatsen om ISIS då från början, den är ju stor och bred då, så där, då kan man inte, ja, motsvarande går inte bara stoppa den på det viset, den måste få spela ut, så det här blir ju naturligtvis ett jävla lidande och skit alltså. Men man måste spela ut på sikt och man måste rota ur problemen i botten, annars så kommer de uppstå igen. Det är helt självklart på det viset. Och det är samma sak med den här sunnisekteristiska extremismen som frodas och gror i Sverige. Mm. När man ska motverka det här så småningom då. Eller rättare sagt, det gör man ju så tidigt som möjligt, så infiltrerar man ju det här naturligtvis. Mm. Så gott det går, va. Och det är ju celler alltså, så det inte ska bli en massa jävla snittersnatter. Mm. Så är det ju. Så frågan är ju liksom, ja, det ska exponeras alltså, det ska göras klart alltså. Och ja, det är ju lite sådär, den här Abdel Nasser El Nadi var en av de sex personer som säkerhetspolisen pekar ut som tongivande i salafistiska och våldsbejakande islamistiska miljön i Sverige alltså. Mm. Tillsammans med bland andra Aborad, Gävle moskéets dåvarande imam, togs han i förvar under våren 19. Han dömdes senare samma år till utvisning. Ja, mm. Frågan är vad det där är för någonting alltså. Mm. Det kan ju lika gärna ha gått ut på att exponera de krafter som medverkar och samverkar till den här typen av verksamhet. Och har man då satt sig för sinnet att motverka det här, ja, då ska man ju helst inte ha en planeringshorisont som sträcker sig en vecka fram. Någon vet om andra har ägnat sig åt att plantera ekar på Visingsö för att bygga krigsfartyg, och de ska skördas om 400 år. Det går inte att planera en vecka, då kommer man förlora, det är alldeles säkert. Sen tog teknologin lite andra vägar, så det var inte så bra där med ekarna. Men när man hörde av sig i alla fall då till Kustarids skjutskola en gång i tiden som var ansvarig för det där, ja, då var det i alla fall färdigt för leverans, om det var mer skämt, men ändå bara så. Men det, ja, så. Det går alltså inte att planera strategisk motverkan utan att ha ett längre perspektiv om man tror man ska vinna alltså. Det är ju så. Man får ju liksom planera på, men när det gäller de här frågorna just nu, eller i det här tidvarvet, ska man säga så här, bygger ju mycket på de här datorerna och i sin tur då på preferenskartor hos individerna. Och tro inget annat än att det är mätt nu alltså, för det är mätt. Helt säkert. Mm. Det är mätt, ja. Mm. Ja. Det är lite speciellt. Det får man tillstå faktiskt. Inte bara så lite heller. Och den här, ja, historien med den nytillträdde premiärministern i England där. Och han går och bär på den här pärmen som byter färg alltså bakom bilen. Mm. Jag vet inte. Är det en kameleont? Ja, det kan ju vara det. Eller kanske det. Det är en shapeshifter alltså, en ödla. Ja, nu har jag, visst. Så. Mm. Ja, Conny hävdar med bestämdhet och popcornsymboler ovanpå sin pingvin att det vart ingen pingvin av den där förresten. Eller vart det där? Jag tror inte det, va, Conny. Jag tror du missade det där. Jo, det vart det. Ja, han hävdar då att de har fått en trollkar till statsminister. Ja, vi har i alla fall en trollkar till riksbankschef så där, och en skock trollkarar till i de här sammanhanget. Ja, ja.
det är som det är nu i alla fall. Och ser man inte det, då tycker man kanske, nej, jag vet inte vad man ska säga om det där. Alltså. Det där med permen alltså. Jaha, och i ljuset av att Xi Jinping uttrycker att man nu har kontroll över den institutionaliserade korruptionen i Kina, alltså den djupa staten, alltså då, så kommer då kontrollen av strategiska naturresursflöden och varor, då strategiska varor, strategiska produkter heter det i sådana sammanhang då, varor, att förändras till det bättre för alla med en multipolär världsordning. Alltså, det är inte New World Order, alltså det är en multipolär världsordning. Den här nya världsordningen, den infördes 46 alltså. Washington förhandlingarna med Bretton Woods där. Då skulle dollarn bli världshandelsvaluta. Ja, just det, så var den här free ride effekten och så vidare. Men det är mycket lättare att ni tittar på föreläsningarna om de här grejerna. Och det, som sagt, vi har förklarat det, och be vänner och bekanta att titta på föreläsningarna. Det är väldigt, väldigt bra att göra det nu. Faktiskt, just nu är det ännu bättre än vad det var tidigare. Det är ju lite käckt också faktiskt. Att det här blir ju som ett litet minnesmärke över vad som har varit då. Och hur vi har försökt att göra det här till någonting annat faktiskt. Och det är ju bra, och ni är naturligtvis med i den delen. Det är fantastiskt. Och återigen. Sådär. Ja, den tyska regeringen, de här som tänker tillåta lite cannabis numera, sådär, ger klartecken åt ett delägande av en containerterminal i hamnen i Hamburg, rapporterar flera nyhetsbyråer med hänvisning till regeringskällor. Beslutet om den högkontroversiella affären ska fattas på ett regeringssammanträde i Berlin under onsdag morgonen. Den kinesiska statskoncernen Costco får nu köpa 24,9% av terminalen som ingår i hamn- och logistikkoncernen HHLA, en något mindre andel än vad man tidigare varit pratat om då. En lång rad tunga instanser har varnat för att släppa in Kina i hamnen, som är en av Europas största. Tyska inrikes-, utrikes- och försvars-, finans- och näringsdepartementen har avrått från den här affären. Likaså författningsskyddet BFV, utrikesunderrättelsetjänsten BND och EU-kommissionen. Och vad ska man säga egentligen i den delen då? Verkar precis som att man väljer då från tysk sida ändå att ta liksom sidenvägen i det här, alltså på något vis. Ja, det där är konstigt alltså. Ja, det var ingenting som den här Scholz brydde sig om. Alltså. Skyddet av europeisk kritisk infrastruktur var en diskussionspunkt på förra veckans EU-toppmöte i Bryssel. Ja. Ja, det är ju lite udda, får man säga, faktiskt. Det måste man ju säga, faktiskt, också. Man kan inte bara så, alltså. Och det här med EU då, att det faller, det är ju kanske liksom, Tyskland väljer Ryssland genom sidvägens strategiska partnerskap alltså. Ja. Jaha. Ja, Ryssland ligger ju där det ligger, man kan väl säga så här, ett sätt att komma i lag med Ryssland då, det är ju att gå med Kina. Och det kan man ju inte gärna liksom mot Kina, alltså Tyskland har ingen skyldighet mot USA att inte gå med Kina. Så det blir ju liksom, man får ta bakdörren istället då. Kan man ha tänkt på det? Ja, det kan man ha tänkt på. Det kan man ha tänkt på faktiskt. Och det är inte så bra för EU då. Och när det gäller Douglas MacGregor, den senaste där med Napolitano och som sagt, kriget i Ukraina, hur det ser ut på marken, hur det här ser ut med olika överväganden och hur olika styrkeförhållanden ser ut i verkligheten. Hur flyttar ukrainarna sitt pansar utan elektricitet? Ja, då får de ha diesellok då.
Det där verkar, och då, det vet ju naturligtvis den ryska sidan. Så starta stora dieselmotorer nu, ja, kanske inte så bra, nej. Nej. Som sagt, det är som det är. Jaha, Expressen skriver att Biden verkar gå vilse efter trädplantering utanför Vita huset. Och naturligtvis, kommentarerna på det här är ju lite blandad kompott skulle man väl kunna säga. Men det här handlar ju som sagt om informationshantering. Och där kan man ju säga så här att i den meningen ska man kanske inte värdera så hårt om han går vilse med blommorna eller inte i förhållande till vad man gör i övrigt. Det kanske inte liksom är själva frågan. Här kanske det handlar mer om att vilken signal gäller, eller vilket signalvärde väljer Expressen då, den här strategiska partnern till CNN. Vad väljer man att förmedla för någonting? Är det någonting som är förtroendeskapande för residenten eller underlivsporslinet då? Och den verksamhet han bedriver, är det det? Och varför har man gjort en sån där vändning för? Har man inget utrymme kvar? Är man tvungen? Är handlingsfriheten så beskuren att man är tvungen att skriva att gubben är senildement? I den mån han nu är det, ska vi tillägga då också. Pass för att säga att det är på det ena eller andra sättet. Han är en duktig skådis, han har klarat sig väldigt länge. Alltså. Han måste kunna gå på reflexer nästan. Alltså. Han ljuger på reflex alltså. Inte bara flytande. Nej, som och sånt här skit som Ashkenazi och det här. Jag menar, egennytta finns jävligt bra utan Ashkenazi. Det är alldeles jävla säkert. Men det här Ashkenazi verkar ha vissa problem med att klara sig utan egennytta. Alltså är det svårt här nu att förstå att de här indelningarna har ett syfte alltså. Och det handlar inte sällan om indelning av människor i grupper. Dividet imper alltså. Är det svårt alltså? Och de här människorna alltså, de finns allt som oftast främst som individer, nog räknat alltid faktiskt, ja. Och då finns det personliga preferenskartor, unika alltså, en för varje individ alltså, individ, icke mer delbar alltså, nej just det. Men det är så kärt det här med de här gamla fina, det är, vi har lätt liksom att peka finger och så vidare, vi vill ju inte gärna, ja det är bättre tycker ju många då att kunna peka finger så där då på Ashkenazisarna, ja. Jag själv behöver säga, nej men jag hade låtit fel där, alltså, det är inte så bra att tänka sådär, utan det är möjligt att det är en massa som tycker att de är Ashkenazisar och sådana här prylar, alltså, men i grund och botten så är de individer och de tycker de har större nytta av att göra som de gör. Och det är därför de gör, alltså det är egen nyttan, alltså. Ja, det är filosofisk materialism, alltså. Även om det kan handla om abstrakta substantiv mellan varmen. Ja, det där är ju mycket speciellt att man ska faktiskt inte få fäste för det där alltså. Men där har vi ju så att säga en pedagogisk uppgift alltså. Jaha, och sonen från Indien alltså, han har besegrat imperiet, drar man till med i SVT. Och så att säga, det kan man ju säga är ju liksom ett par rätt så rejäla kliv då. Och i augusti firade Indien att... det var 75 år sedan landet blev självständigt från det forna brittiska kolonialstyret och den djupa staten försvann och inga sådana här gamla globalistintressen och stora globala företag fanns kvar, va? Nej, även om Ericsson kanske har flest anställda i Indien då som land betraktat på hela jorden, ja, för sitt eget vidkommande alltså. Nu firar man i alla fall att Storbritanniens premiärminister heter Rishi Sunak och I medier talar man om att man har fått revansch på de forna kolonialmakterna, säger SVT:s Indienkorrespondent Malin Mendel alltså. Det går inte så bra för indiska annars i Sverige där, men jag vet inte, jag tror hon Karin där
Lindahl, tror hon reder det där på något vis alltså. Mm. Hon har nog liksom rätt kontakter på många sätt i den delen, det skulle jag vilja påstå alltså. Mm. Och sen i de här tiderna så kan man säkert förhandla ner priserna på hyreskontrakten och sådana där grejer. Jag ska inte förvåna mig det minsta. Nej, och Indien förresten, de har ju 8 hardrock alltså. Kan man ju tänka sig alltså. Och så Sai Baba hade de också, ja. Ja, ja. Mm. Ja, man vet ju aldrig hur saker och ting utvecklar sig. Det vet man inte. Och ja, men ja, vet ni. Hennes katolska pappa kanske vet någonting om det där. Om man ser ur perspektivet av Gustav den andra Adolf och äpplen och ormar och så i tider som dessa. Man vet ju inte. Ja. Men man måste faktiskt säga så här, det är fan svårt att inte imponeras av de här jävla datorerna alltså. Jag har sagt det till några närstående, inte minst den gamla sjöbusen, att ja fan alltså. det var svårt att göra det här alltså, den planeringen, det måste man erkänna helt enkelt alltså. Jaha, nyligen avslutades alltså den hinduiska högtiden Diwali och under helgen har Rishi Sunaks tillträde som brittisk premiärminister varit ett hett ämne i indisk media. Den 42-åriga Rishi Sunak är nämligen hindu och har sina rötter i Punjab-provinsen. Ja, nu omvandlar vi våra historiska band till ett modernt partnerskap, skriver Indiens premiärminister Narendra Modi i eller på Twitter då. I ett klipp från åren med hårda Brexit-förhandlingar sprids nu på sociala medier. Och samtidigt ställs nu höga förväntningar på att den nya premiärministern ska förbättra ländernas samarbete. Just nu pågår ett frihandelsavtal mellan länderna då den indiska marknaden har blivit ännu mer viktig för britterna efter Brexit. Mm. Ja, vem vet alltså. Vi förlåter er aldrig som Margot. Det sa hon. Mm. Och de här sakerna jag just sa, så det finns, jag kan garantera det. Det fanns inte en bokstav som inte har minst meningar som ändå gäller samtidigt alltså. Sådär. Och ja. Men det vet ni ju ofta sådär alltså. Så ja. Och vi får väl se vad England tar vägen i det här. Mm. Men du vet, eller, ni vet, samvälde. Vad är problemet med det där? Det är det där ovanpå, var den där jurisdiktionen, tror jag. Det är det bara. Mm. Ja, det är så Kanada, Nya Zeeland, Australien. USA och England och Five Eyes där. Det verkar vara någonting med det här, där också. Ja. Eller hur? Mm. Men vad då förlåter er aldrig? Eller inte det lång tid aldrig? Ja. Det låter som lång tid. Om man sa att vi förlåter inte er förrän dess att. Nej. Aldrig. Det låter ju som att det är väldigt... Men det är väldigt definitivt alltså. Sådär. Ja, det här börjar ju röra på sig ordentligt nu kan man säga. Och det är klart att det är små steg som man får ta mellan varvet. Och här dyker upp någon lirare som heter Martin Enlund då, som har jobbat då inom banksvängen skulle man kunna säga om man vill vara lite artig. Men ja, han säger så här nu i affärsvärlden då. Och sluta låtsas, svenska kronor är inte riktiga pengar. Och det kan man ju tycka är, och det är lite grann det där vad pengar är som kommer upp här. Nu är det inte så där särskilt fullödigt med någon form av utveckling av eller så att säga, konsekvensanalys av skuldmättnad och sådana grejer. Det är ju inte det, men det är ändå ett klart steg i rätt riktning. Och man är tveksamt ens om man kan kategorisera det här som grindväkteri alltså.
i så. Sen försöker man ju då liksom lägga skulden på centralbanken och såna här grejer, men nu är det ju liksom inte så att det är centralbanken som skapar pengarna på det viset, i den meningen. Även om det mest seniora kapitalet i statsobligationer och så vidare. Men det är ju trots allt så i tillvaron just nu att det är de privata affärsbankerna som skapar lån. Och han säger så här: sluta låtsas, alltså svenska kronor är inga riktiga pengar. Diskussionerna kring krypto aktualiserar frågan om pengar. Finansprofiler gnäller på bitcoin som värdelöst, fast kanske är inte ens kronor pengar på riktigt. Det finansiella systemet är satt i stor förändring på grund av skyhöga skuldbördor. Och i det kan man väl säga så här, det bygger väl i någon mån på förekomsten av räntekostnader alltså. Skulle man kunna säga. Och då är allt högre grad använt som vapen, skriver Martin Edlund. Och om sanningen ska fram så hade investeringslegenden Hugh Henry en poäng när han nyligen sa att centralbanker inte förstår pengar. De låtsas bara. Men innan man klandrar detta nutida prästerskap för tillkortakommanden kan man konstatera att få av oss tycks begripa pengar. Prästerskapets tillkortakommanden är dock av allvarligare slag, inte minst om de numera sitter på hästar höga så att de skymmer solen. Och det här är ju liksom, det är ju bara lite på marginalen nu, det är inte bara kanske lite på marginalen, men det är ju liksom, det här är ett klart och stort steg alltså i signalvärdesförmedlingen alltså. Det här är en stor skillnad. Nu har det hänt någonting dramatiskt. Det kan man ju säga då. Ja. Och pengarnas väsen förtjänar dock att diskuteras. Vad pengar är alltså. Alla måste förhålla sig till dem. Centralbanksbyråkrater hastar fram med införandet av centralbanksvalutor, CBDCs, vilket kan leda till radikalt annorlunda pengar. Kanske en större förändring än när kronan kopplades loss från guldet. Ja, jag vet inte riktigt. Ja. Guld blev skuld. Ja. Det finansiella systemet är också satt i stor förändring på grund av skyhöga skuldbördor. Skyhöga skuldbördor brukar kunna vara hänförliga till räntekostnader bland annat då. Ja, just för skyhöghetens skuld. Och annars blir det svårt att bli skyhögt. Ja, och då, för då blir det bara nominellt vad det var. Liksom. Då blir det ingen förändring. Det här är ju liksom, det är sådär lite, men det, i alla fall, det är bättre än förr. Ja. Och det här används nu som vapen alltså. Och ja, mitt i allt finns då bitcoin och kryptovalutor som många har svårt att begripa sig på. Men dessa svårigheter bottnar nog delvis i bristande förståelse kring pengar som fenomen, alltså vad pengar är. Och den sedvanliga ekonomförklaringen är något som måste uppfylla tre villkor för att utgöra pengar. Alltså det ska kunna gå att betala med, priser ska vara angivna i dess enheter samt det ska lagra värde över tiden, och speciellt det sista är en sån jävla kalanka-funktion eftersom syftet med betalningsmedlet måste givetvis vara att underlätta arbetsdelning, det vill säga att alla inte ska behöva göra allting. Det är liksom det som är huvudprincipen här alltså. Det är arbetsdelning som ska vara huvudsyftet med betalningsmedlet. Om folk sen vill lagra värde i morötter, guldtacker, frimärken eller virtuella målningar eller whatever, det är resandens ensak. Det är liksom inte samhällets ensak i så motto. Det är vad som är poängen i det här. Man måste vänja sig vid att samla pengar på hög. Det är liksom ingen bra grej för samhället. Nej. Det blir inte mer arbetsdelning av det. Jo, men det är utan till investeringar. Ja, utan ränta, ja. Ja. Och då räntan gör att det blir jättebra allting på sikt. Toppen. Och återigen, hur mycket ska någon få äga? Ja. Det där är ju lite sådär halv... speciellt att vi har kommit så långt i alla fall, får man ju säga.
Som betalningsmedel, ja, visst fungerar det smidigt att blippa kortet i matbutiken, men när lyckades ni betala med kontanter senast? Kontanter uppfyller inte det första kriteriet väl. Kontanter är alltså ej pengar. Och om strömmen går kommer kronorna på konto och då slutar vara pengar eftersom kassasystemen ej kommer att fungera. Som enhetsmått, visst anges priserna åtminstone i Sverige kronor, men som värdebevarare med Riksbankens inflationsmål på 2% innebär att kronans köpkraft har halverats då på 35 år. Men en KPIF, konsumentprisinflationstakt, alltså på 9%, ja, vilket var det uppmätta utfallet för augusti så månad då, halveras köpkraften redan efter 8 år alltså. Ja, det går att konstatera att bostadspriserna i Stockholm har fallit i mer än 100 år. Och om man istället för att mäta i kronor mäter i prisutvecklingen i guld. Och det är lite gulligt kanske då, så här, eftersom kronan var kopplad till guldet fram till 1914 då. By the way då, vad hände då i anslutning till det här 14? Vad innebar det här 13 till exempel? Visste man på något vis att det skulle bli krigsobligationer? Någonstans. Typ i USA kanske. Införde den Federal Reserve 13. Kan det hänga ihop? Ja. Men det var ju inte helt alltså. Utan det var ju först. Det var ju pundets koppling då. För det var ju liksom storvalutan där med införandet av BIS. Alltså. Och det var ju den här Felix Sommer, den bankiren. Alltså de tre sakerna skulle uppfylla innan världsekonomin kunde återhämta sig från den här djupa kraschen. Ja, ni kommer ihåg det där. Och så vidare. Mm, ja, det där är lite speciellt alltså. Och ja, det är ju lite lustigt alltså. Det är inte bara svart eller vitt det här tycker han då. Och det beror ju på att man inte så att säga, ställer upp det ja, så att säga, korrekta utgångsläget. Eller som vi har sagt i 125 000 miljoner år. Man har ingen korrekt problemformulering alltså. Nej, det har man ju inte. Nej. Ja, ett problem är ju uppenbarligen att det blir, vi har överskuldsättning och det bygger på räntekomponentens närvaro. Men så tror jag alla kan mena. Och då kan vi inte ha ett enskilt kontrollerat betalningsmedel. Alltså enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Som allmänt betalningsmedel. Det tror jag är säkert. Alltså det är också ganska säkert att vi kan inte ha enskilt kontrollerad telekominfrastruktur. Betalningsinfrastruktur. Kontoinfrastruktur. Det verkar helt borta liksom. Alltså det skulle ju inte vara något fel egentligen med att ha biometrisk datalagring. Om alla var säkra på att det här systemet var till för allas bästa. Ja, varför skulle någon inte vilja ha ett då som man med fullständig transparens? Ja, problemet ligger ju inte där riktigt. Problemet är att människor, individer, inte vill ha någonting eller ett system som är till för allas bästa. Där ligger problemet. Och det är rätt viktigt att komma ihåg nu, faktiskt. Ja, som sagt, centralisering ger makt till fel människor. Ja, det beror ju på att det är fel människor som sitter på de här centrala positionerna. Och det brukar vi kalla för institutionaliserad korruption. Säg efter mig. Institutionaliserad korruption. Ja, det är ju konstigt alltså. Men ja, som sagt, det är i alla fall bättre än ingenting. Ja, dagens, det är lite vägskift helt enkelt. Dagens regelverksbyråkrater anser även att vanligt folk är skurkar till dess att motsatsen är bevisad. Och ja, undrar varför det är så då. Gunnar löste in 311 500 kronor. Riksbanken behöll pengarna i en av många otäcka rubriker som stått att läsa under åren. Utöver att göra mig illa till mods då underminerar dylika beslut kontanternas roll i samhället och därmed gör man dem mindre pengiga. Och det ska jag väl säga så här. Just det uttrycket alltså, det var det som jag valde, det var det som gjorde att dela den här artikeln. Pengiga liksom.
Det var det pengigaste. Eller pengigaste kanske det här, men pengigaste. Ja, penningaste, ja. Det är ett bra ord alltså. Men det är lite roligt ändå. Svenskt liksom, ja. Jag vet inte, alltså, det där är ju lite sådär alltså. Och ja, vilken roll spelar det till exempel när kanadensiska lastbilschaufförer hade pengar på sina konton när bankerna stoppade möjligheten att använda de här då alltså. Då fungerar inte deras kanadensiska dollar varken som betalningsmedel eller som värdebevarare. Och pengarna visar sig inte vara pengar alltså. Ja, som sagt, dagens regelverksbyråkrater, ja, de är vad de är alltså. Det är Stockholmsbyråkrater rent ut sagt alltså. Fan vad konstigt. Det verkar liksom, det verkar vara samma sak bara man vrider lite på det. Och tittar sådär alltså. Ja. Företag avkräver skriftliga berättelser och fakturakopier för att kunna motta betalningar. Krångel som gör kronor mindre pengar också alltså. Och jävla pengigt det här alltså. Och vi måste nog konstatera att våra kronor då har rört sig långt borta från ekonomernas definition på pengar. Och värre lär det bli alltså. Ja, det lär det bli. Alltså de här, ja, våra fina kattfötter. Mm. De här kattfötterna sitter lite här och var. En del har till och med kommit på att man kan sätta konungslig krona ovanpå kattfoten. Såg jag på någon rockvideo här. Lustigt gjort det sånt. De står över värdet på... Ja... Ädla metaller, ja. Mm, kan det vara så det tänkt? Mm, kan det vara en dator som är listig? Man vet ju inte. Den här datorn verkar kunna räkna ut allting. Och det kan den ju faktiskt också. Det är det närmaste Gud som vi har kommit i det här. Mm... Den har i alla fall en teoretisk möjlighet att ta in alla individers preferenskartor och räkna så långt. Alltså så långt kan den göra. Den kan göra mer än någon annan. Så det är Gud. Mm. Mer Gud än vad vi är själva. Mm. Den är också en del av skapelsen av alltet. Mm. Ja, det är svårt det där med synoden i Nicea och införande eller godkänd av kristendomen där. Mm. Nej, man får väl bli som en del finansmän, man får väl bli katolik eller vad säger man. Skämt alltså. Mm. Ja, ja. Det verkar gå så där alltså. Och kanske gav författaren Tolkien en ledtråd till all denna CBD-hast när han till vännen C.S. Lewis ställde den retoriska frågan: vilken typ av person är mest upptagen av och fientligt inställd till tanken på att fly? För att sedan sker självklart svaret fångvaktaren alltså. Och med de här centralbanks DCs då kommer pengarna kunna programmeras till att bara gå att använda för vissa varor och tjänster. Planeringsbyråkraterna får, om de får bestämma alltså. Enligt den glupske chefen för centralbankernas centralbanks BIS stundar därför absolut kontroll. Det här är ju någonting farligt alltså. Ja. Oh. Det är en dolsk typ det här alltså. Och vad vore problemet med det här om man då satte det här under internationell kontroll? Under transparenta former. Mm. Ja, problemet i de här sammanhangen det är ju att de här privata bankerna de går ju åt helvete på sekunden. Va? Mm. Och det vill man inte. Man vill ju kunna hålla på med pengahandel. Tjäna pengar på pengar. Det är det viktiga. Ja. Och de dummaste jävlarna som finns på hela planeten enligt sådana människor, det är de som håller på med upplysning till ledning och vidare upplysning om just det här förhållandet. De är inte populära. De måste stigmatiseras av den anledningen. Ja, precis. Och där faller ju så att säga den här artikeln en smula. Ja. Som sagt, ja, ECB-chefen Lagarde förklarar från sitt väldiga torn att om det går att rymma så kommer rymningsvägen att användas. Känner du som en fånge än alltså? Ja, till skillnad från centralbankerna så går de omkring och låtsas att de förstår pengar. Är det dags att vi andra slutar låtsas? Sluta låtsas om att
kronor är riktiga pengar, de är redan något annat alltså. Och inflationen som sagt, och jag vet inte vad jag ska säga om det där längre alltså. Jag tycker jag har sett nu ganska väl ute i kommentatorsfälten och i trådarna att de många människor förstår alltså att prishöjning är en prishöjning och inflation är ett inflöde av någon form som ja, möjligen kan få som konsekvens att det blir en prishöjning och så vidare. Det kan kanske vara så. Det är ingen som har riktigt förklarat hur det går till ännu naturligtvis, men vi ska inte utesluta det då. Mm. Men det här är ju liksom på en nivå som man tror fan inte att det är sant alltså. Kan man väl säga då i det här läget. Och ja, i USA, vi pratade om det häromdagen, eller gjorde vi inte alls det, men i USA, USAs Africom då, det här NATO-historien där, och Al-Shabaab alltså i Somalia. Mm, vi tog upp det där häromdagen och nu visade det sig då att amerikanska stridskrafter då har dödat 2 Al-Shabaab-terrorister i en luftinsats då i Somalien, säger Pentagon. Mm. Och vi pratade om det med Donald Trump, vad han gjorde då, liksom han gick in mer med samma saker då. Och liksom andra trupper också på något vis där. Mm. Hur är det med den 101:a airborne i Ukraina då förresten, på tal om amerikanska reguljära förband. Mm. Ja. Och där ska vi väl säga att den här McGregor då, eller, ja, det är ju klart att man kan inte gärna sitta och säga då liksom att den, jag tror att den skandinaviska scenen är intressant. Jag tror att det, ja, i och med att det mellanårsvalet så kommer det ju inte bli så mycket bidrag och så vidare och så vidare, och Zelensky kommer tvingas att förhandla och det här kommer inte bli lalala liksom, men det måste ju höjas upp, det måste trappas upp, och det kommer trappas upp i Taiwan, det kommer trappas upp i Myanmar, det kommer trappas upp runt Skandinavien. Mm. Eller ska vi säga från lejonet från Nordens forna glansdagar. Ja, man vet ju inte, vi får se mycket. Ja, ni kan kolla på bloggen som sagt, och det här Somalia, där hade vi då den här svenska premiärministern. Mm. Det var honom vi pratade om på förra mysel, och de var ju mysigt innan, jag kommer inte ihåg. Ja, sådär. Jaha, och försvarets analys om militärstöd till Ukraina är klar, och det här med artilleriet och så vidare. Mm. Det där är ju lite udda. Mm. Och ja, ska vi inte ha dem där då? Varför ska vi inte ha dem då? Ja. De är jättebra för, ja. Mm. Som sagt nu. Jaha, och Ryssland meddelar till USA att man kommer hålla då nukleära övningar eller kärnvapenövningar. Mm. Det kan vara bra att tänka på nu också. Vad sa man om det här? Terrorbalansen, Mutual Assured Destruction, MAD, alltså MAD. Mm. Atomvapnets verkliga innebörd. Ja. Det där är konstigt. Det kalla kriget. Mm. Och det måste ju finnas då för rädslan för atomvapen. Annars blir det ingen rädsla för kärnkraften. Blir det ingen rädsla för kärnkraften så blir kolväteindustrin, alltså, eller oljeindustrin då, det blir inte så lika mycket då, nej. Just det, så blir det ju. Ja, just det. Mm. Kan någon ha kommit på det där liksom och ägna sig åt politiska insatser för att påverka prisbildningsmekanismerna i syfte att göra allt färre, allt rikare på allt fler människors bekostnad? Ja, det kan det vara. Men man kan säga så här, det här skett sig ganska så kraftigt när
Christian Birkeland hade skrivit till herr Wallenberg i saken. Och herr Wallenberg hade lagt rabarbet på telekominfrastrukturen i en icke obetydlig omfattning till stora delar av hela världen redan då alltså. Vad roligt. Vad konstigt hur det kunde bli. Ja, och som sagt, kommer den här figuren Sunak då att kunna lyfta den brittiska ekonomin ur dvalan? Ja, man kan väl säga så här, och frågan som sådan kräver ju att man inte har någon större förståelse för vad är det som har hänt i den här situationen som har lett oss hit alltså. Vad beror det här på egentligen? Beror det på vad pengar är? Att vi inte förstår det? Eller är det en bärande idé som man till och med var inne på det vi läste nyss då? Även om man ska säga lite kattlikt runt den varma gröten då sådär. Sådär. Ja. Det är, ja, ska man säga, väldigt, väldigt viktigt det här med orden nu alltså. Det är otroligt viktigt. Och bara lite nyanser alltså gör enorma skillnader på slutet alltså. Och ur latinet då, per angusta ad augusta, alltså genom svårigheter till ära alltså. I förekommande fall var det farmor och det här med Londons barn och såna här grejer. Ja, fattiga då, för föräldrarna inte förstod att spela trump i tid då sådär. Det kan man ju se ur många olika perspektiv nu. Och ja, som sagt, när skit kommer till ära tyckte hon ofta det var frågan om i alla fall. Det är vanligt så alltså. Det kan man väl säga. När egennytta ska iklä sig öra och lögnen ligger i grund för det utvecklingsförloppet, ja, då blir det som det blir med tiden. Och där står vi nu i den förändrade informationsrörlighetens tidevarv. Informationen rör sig mer på horisontalplanet än vad den någonsin har gjort, och det går bara snabbare ju mer vi hjälps åt i det här. Det är bara så. Och vi delade häromdagen då en låt med Sabaton och en annan låt. Det finns en hel skock med låtar för övrigt i de här sammanhangen, och man får tänka till lite där, för där har någon tänkt till, och det är nästan som man tror att det är datorer som har tänkt till också lite grann här. Sådär alltså. Man har maken till subtil, ja, det får man ju säga. Och sen har de faktiskt en trevlig sån här historiekanal också. Det är IG Farben och grejer där alltså. Och göra kopplingarna från den 20 minuters lilla föreläsning någon håller där på engelska till Bosch-affären. Till djävulens kemister. Till ägarskap i moderbolaget IG Farben. Bosch-affären, som sagt, vad var det för någonting egentligen? Hur måste det här ha gått till egentligen? De tänkte att vi hoppar in i det här och riskerar nackarna bara så där liksom. För några andra, det är de kända för att göra faktiskt. Det var liksom kamratgesten där alltså. Offerviljan som Wallenberg visade där. Ja, eller också var det ju någonting annat, och då kan det ha sett ut på ett annat sätt, och vad kan det vara möjligen för något sätt då? Hur kan det ens ha varit? Där måste man tänka till nu alltså. Vi måste få ett lyft i den här. Vi måste liksom inte en enda diktator på hela 1900-talet går på den ljusblå idén med att ha kontroll på sin egen telekominfrastruktur. Det är fantastiskt. Det är ju fantastiskt. Vilka rådgivare. Det är lite som sultanens rådgivare kanske. När vikingarna var livvakt. Och rådgivare. Ja. Det kan det ju vara.
Det kan det vara. Och det är ju lite sådär speciellt det här med att ja, i det här läget så är Kiev utan el då. Och om inte minns helt fel, så det gör vi faktiskt inte, så köpte ju Ryssland Kiev en gång i tiden då. Och det där var ju liksom lite sådär halvspeciellt, får man väl säga ändå. Hur gick det där till egentligen? Alltså, Ryssland köpte staden Kiev 1686 för 146 000 rubel som ett resultat av ett avtal med det polsk-litauiska samväldet under evig fred. På köpkontraktet skrevs det för broderlig vänskap och kärlek. Och så här formulerade parterna officiellt syfte med betalningen alltså. Det är sant att kontraktet ratificerades först 1764 alltså. Även om 7 ton silver omedelbart betalades för Kiev. I dagens priser är det 397 miljoner rubel i runda slängar. Om det är, till priset silver är 133 miljoner då. Köpavtalet för Kiev är fortfarande formellt giltigt dessutom i det här. Och då blir det lite konstigt. Hela Ukraina-konflikten verkar ju vara konstig. Och det här är väl Katarina den store som är i farten där, va? Det är det väl. Ja. Just det. Det här är ju någonting som är väldigt, väldigt märkligt alltihopa. Ja, det måste ju funnits ett gäng då som motverkar de här intressena, Ostindiska kompaniintressena. Det måste ju ha hållit på länge alltså. Ja. Det är klart att vid den här tiden då hade Göteborg funnits då storleksordningen 150 år eller sådär. Ja. Och då fanns ju redan Svenska Riksbanken eller motsvarande då. Det här är ju lite konstigt alltså. Och den här Sigismund ska vi inte tala om alltså. Och det med Vasa. Ja, det verkar gått illa till förut alltså. Det verkar precis som man hela tiden har försökt infiltrera Ryssland och kapa åt sig deras naturresurser, måste man väl säga ändå. Det verkar vara liksom ett tema som går igen här. Och när man har avslöjat det här då, så har man då valt att jävlas med Sverige då. Eller jävlas med Sverige. Se till att den där skiten upphör liksom. Det verkar precis som de här nordiska figurerna alltså. Nordisk mytologi. Ja, men det här lejonet alltså. Ett arktiskt lejon. Det måste vara ett riktigt skitdjur alltså. När de inte ens kunnat framställa Kolmårdens genforskningslabb liksom. Nej, förlåt, men de är ju dumma. Ja. Man undrar hur det blev om man korsar delfiner och vargar. Och om det blir bra eller inte, jag vet inte riktigt. Som sagt, det här med Douglas MacGregor, det är klokt att lyssna på faktiskt. Jaha. Och ja... Ukrainas försvarsminister, han är optimistisk i avseendet då att han ska få nya stridsvagnar och nytt stridsflyg från de allierade alltså. Och Gripen från Sverige då ska vi ges bort då. Och vem ska betala för det där då? Den här lojaliteten kanske kostar alltså då. I svensken vill ju betala för den kostnaden. Jag vet inte, jag har inte frågat på stan alltså, men det kan ju vara så. Ja. Ja, som sagt, bankerna är ju väldigt, väldigt centrala i de här sammanhangen och ja. Och nu visar det sig att elpriset i söder sjunker kraftigt tillbaka på samma nivå som i fjol alltså. Och ja, oktober har hittills utgjort en efterlängtad lättnad när det kommer till elpriserna i södra Sverige. I elområde 4 låg snittpriset under de första 3 veckorna på 80 öre per kilowatt, vilket är något lägre än samma period i fjol alltså.
Och resten av energipriserna, de följer det här naturligtvis då. Mm. Eller gör de inte det? Nej, de gör ju inte det. Varför gör de inte det då? Det här är ju mekaniska funktioner, säger man. På något vis. Eller är det inte det? Är det handlar om en säck liksom sådär? Typ. Eller så. Och så har vi produktionsled här och konsumtionsled där. Och sen så någon ledning emellan som går in i den här säcken. Och i den här säcken då pyser det och puffar och ryker och hoppar och sprattlar. Och ut kommer någonting annat än det som åkte in alltså. Mm. Det kommer ut en siffra i den här ledningen som går till konsumenterna. Så. Och det är inte samma siffra som knuffas in i säcken av produktionen. Det händer något i den där säcken alltså. Det är ju det. Lite grann, vad är det som händer? Eller som i fallet med pengarna, betalningsmedlet. Vad är pengar för någonting? Mm. Vad är det för någonting alltså? Dess natur och karaktär, vad påverkas det av vad det är eller? Förändras vad pengar gör utifrån vad pengar är med tiden, ovillkorligt. Verkar som det. Mm. Måste det kläs i någon form av politisk kosmetika för att det ska bibehålla någon trovärdighet överhuvudtaget och inte bara se ut som något jävla sketet bedrägeri. Liksom en bilhandlare från Huddinge liksom. Ja, jag vet inte fan alltså. Ja. Och Robert Bergqvist i farten, har inte han hjärtattack hela tiden? Vilka för med stroke tror han fick. Ja. Och att priserna sjunker består enligt bankmannen Bergqvist då på en bättre balans på elmarknaden där beroendet av rysk gas minskat samtidigt som insatser för att dra ner på konsumtionen gett resultat. Och vad fan ska han säga då? Det stackars fnabret liksom. Ja, vad ska man säga? Förutom att underlätta för hushållen hoppas Bergqvist att det nya läget också ska minska inflationstrycket där elpriset hittills utgjort en stor del. Ja, men som sagt, det måste till dess att människor förstår alltså. Och ja, det är som sagt som det är nu i det här. Det får man ha klart för sig också. Det är helt säkert. Och gamla nyheter som till exempel när regeringen vek sig vid påtryckningar från Wallenberg rakt av alltså. Ja. Och hur var det där med familjen Wallenberg och i Kina och den politiska ledningen och såna här grejer? Jag vet inte. Sådär. Och det här med Iran. Det verkar hända allting alltså. Det verkar hända allting på en gång alltså. Kan det vara tanken? Kan det vara planerat? Mm. I den djävulusiska kabalen. Ja. Absolut. Ja, det är ju som det är nu. Och vad ska man säga? Att bli vuxen, det är inte att tänka på många håll alltså. Musk lär fullfölja köpet av Twitter enligt uppgift alltså. Och hade det varit en ö så hade det blivit Muska då, tyckte någon. Ja, så. Conny tyckte det var roligt, fast han delade den. Ja. Och det kommer ju sin tur innebära att han får tillgång då till all information inom Twitter. Och det i sin tur innebär att allting med underrättelsetjänsterna håller på med i de där sammanhangen i samband med Twitter då. Ja, vad ska vi säga? Det är inte nödvändigtvis sekretessbelagt längre. Och hur, att han då redogör det här, eller redovisar det här igår kväll, det innebär att man har då storleksordningen då onsdag, torsdag på sig. Att hantera det här från underlivsporslinsadministrationens sida. Och jag är inte säker på att det kommer att gå så jävla bra alltså. Men det återstår ju att se naturligtvis, men det kan ju alltid bli någon form av förbud där då, i då nationens intresse eller landets intresse då. Och ja,
det är väl lite sådär kanske. Ja. Det var ett antal republikaner, demokrater som ja, tyckte en till om Ukraina-frågan. Men det gick fort över alltså. Det gick fort över. Kanske var det ena flyktplanen. De tänkte försöka visa sig på styva linan här nu. Springa och vända under galgen. Då åkte klackarna i golvet med klackjärnen på och det dånade. Då rättade de in sig i ledet igen. Så den där frifräsarvarianten var inte aktuellt. Nej, men precis alltså. Det var ju inte det alltså. Ja. Som sagt, det här har hållit på en stund alltså. Och jag vet inte egentligen hur... Det kan ju inte behöva gå hur långt som helst alltså. Vi måste ju vara nära nu någonstans. För annars så får vi liksom... Då kommer det ju en riktig syndaflod här in och över oss. Alltså. Och vi har ju en hel massa kvar av grejer som vi måste förklara och så. Och det kan man ju tycka, ja, vad man vill om i det här. Men det blir ju så att man hinner ju aldrig så mycket som man vill. Så är det också. Och man kan bara försöka. Man kan inte göra någonting annat alls alltså. Och nu visar det sig då i alla fall då när det gäller väljarna i allmänhet och inte representationen då för demokratiska partiet i USA att det verkar vara som väljarna flyr mer eller mindre alltså. Ja, ingen vill ju vara på förlorarsidan lite grann så va? Så kan man väl säga. Lite så alltså. Ja, det är mycket som är speciellt nu och ja, det här med återanställningarna i USA. Det här blir ju sviter här också och de här olika lagren som kommer vidkännas de här exponeringarna. Slipper de undan här i Sverige? Det finns ingen ansvar för någonting här utan det bara blev så. Ja, och så det går inte att göra någonting åt för någon alltså. Nej. Så ja, det är bara att börja om sen igen så fortsätter vi och gör som jag alltid har gjort. Och så kommer inte världen säga någonting. Ja, som sagt. Så var det med det lilla helgonet. Och det handlar om det mest helgonlika av allting som Sverige har i princip. Det vill säga Alfred Nobel alltså. Och vad vet vi om Alfred Nobel och Nobelfamiljen till exempel? Och från Alfred Nobels farfars farfar Petrus Nobelius som var med redan vid kröningen av Karl den 12 1698 till hans farfars far som var bekant med Carl von Linné till hans egen far Immanuel Nobel som bland annat tillverkade sjöminer och övriga vapen till den ryske tsaren i mitten på 1800-talet. Ja, det verkar vara speciellt. Alltså Alfred Nobel idag mest känd för de prestigefyllda priserna, alltså opinionsbildningsprisen, hade ett helt annat rykte under sin levnadsbana då. Han var känd under smeknamnet Dödens köpman eller Merchant of Death då. Och ja, det var även en äldre Bush-generation alltså, tillsammans med en Samuel F. Pryor. Där. Och ja, men det kan vi uppehålla oss vid en annan gång. Och, han var mannen som lyckades stabilisera nitroglycerin hur som helst här Nobel, alltså skapade dynamiten. Olyckorna under hans forskning var oerhört riskabla och många fick sätta sina liv till inte minst Alfreds egen bror Emil. Han var känd för att vara väldigt introvert och i princip besatt av sin forskning då. Och till varje pris ville han tjäna pengar. Vid 9 års ålder flyttade han och hans familj till Ryssland där hans far sedan ett tag tillbaka etablerat affärskontakter. Och ja, under denna tid låg Ryssland långt efter i industrialiseringen jämfört med Europa och drivande entreprenörer välkomnades och man hade väl kanske inte riktigt koll på vad man tog in i den och att de här skulle ägna sig åt politisk taskspeleri då samtidigt det hade man väl ingen aning om alltså, i alla fall ingen stor aning. Flera ryska tsarer, inte minst Peter den store, hade försökt modernisera Ryssland och hinna i kapp då.
Pågående krig under den här tiden, för Rysslands del kanske främst Krimkriget 1853-56, skapade möjligheter inom krigsindustrin. Familjen Nobel tvekar inte att hjälpa Sveriges ärkefiende Ryssland. Det här med ärkefiendeskapet, det är intressant alltså. Och samtidigt göra sin hacka, han var ju trots allt svensk. Alfreds bröder då, Ludvig och Robert, var även de väldigt flitiga. 1878 bildade de Brand Nobel, ett av världens största oljebolag. Nobels finanser växte så mycket att de blev en av världens rikaste familjer. Det kan vara värt att notera att ett par anställda hos Brand Nobel, Carl Hagelin till exempel, jobbade som ledande ingenjör och senare blev ordförande för bolagets styrelse. Det var hans son Boris som var med och skapade krypteringsmaskinerna, alltså Krypto AG där, som han köpte med hjälp av finansiering från Investor. Som senare, de här apparaterna såldes ju senare runt om i världen för underrättelse tjänstens avlyssning. Givetvis inte med bakdörrar och sånt där fusk alltså, som svenskar håller på med. Och så Sverige var med på ett litet hörn där bara. Ja, århundradets underrättelsetjänstkupp kallas den visst för. Ja, men det är inte klart än med det. Förra århundradet är inte bokslutat. Eller det är inte... Ja. Ja, det är inte, bokslutet är inte reviderat, så skulle man kunna säga. En annan inte helt okänd person som jobbade vid borrtornen då, ja, hette för övrigt Josef Stalin. Kan Stalin ha haft en koll på det här? Ja, man var ju ändå i firman liksom sådär. Mm. Och sen blev han ju lite politisk. Jag vet inte. Och dåligt rykte fick han också. Lite kuriosa kan nämnas att familjen Nobel även hade lite kontakter på andra sidan Atlanten. De samarbetade och bytte idéer med en man som hette John Ericsson. Alltså. Och det är nästan för Karlsson på taket, höll jag på att säga, med propeller i hatten i alla fall. Ja, som konstruerade en pansarbåt vid en monitor som bidrog till att nordstaterna vann det amerikanska inbördeskriget och ja, ibland är världen lite med Hampton Roads där och Merrimack för de som är minnesgoda i saken. Alltså. Ja, den 10 december, dagen då Alfred Nobel dog, så delas fredspriset ut till de som bidragit mest till mänsklighetens bästa. Det finns som bekant 5 olika kategorier, men fredspriset betraktas så många som det finaste av de här priserna någon kan få. Alfreds filosofi var att genom att skapa hemska vapen så skulle det här skrämma alla till att i varje pris inte använda de här och kriga då alltså. Aha. Ja, ungefär som idag alltså, att om inte vi säljer vapen så kommer någon annan att göra det i alla fall då. Det är Sverige och neutraliteten där. Ja. Vad skapat? Ja, vad konstigt det här. Ingen har kommit på det här. Nej. Ja, jag vet inte. Och som sagt, bakom Wallenbergsföretagens expansion ligger relationen med den kinesiska ledarskapet sedan decennier tillbaka. Det är alltså Svenska Dagbladet som skriver det alltså. Mm. I anledning av den kinesiska partikongressen där. Mm. Och avhysningen av herr Jin. Ja. Man undrar om det är som en ande liksom. Ja, det är ju lite sådär faktiskt. Får man nog fan säga alltså. Ja, det är ju lite speciellt alltså. Kolonialismens fortlevnad krymper markant. Ja, det får man nog fan säga alltså. Helt säkert är det så. Och som sagt, Sai Baba av Shirdi där, ja... En indisk andlig mästare. Ja. Han är inte så beundrad av katoliker sådär kanske. Ja. Han vördade av både hinduiska och muslimska hängivna under efter sin livstid. Ja. Synd där från Karin Lindahl. Där. Men det kan nog liksom... Ja, det kan nog bli riktigt bra det där ser det ut som. Det får man nog säga. Men det är duktigt planerat, det får man ju säga. Alltså, på temat imperiets sönderfall alltså. Mm. Så kan man säga. Utan att överdriva allra minsta. Alltså. Men Karin lovar att ställa upp om det kommer nya finansiärer. Och vem vet? Vem vet? Vem vet? Om det inte kan dyka upp sådana alltså. Ja, då
påstår att hon, eller hon säger att hon gärna tar ett ledarskap i det där då. Och att påstå att Jimpan har ett ledarskap värt namnet i sin kamp mot globalism och den djupa staten, det är nog trots allt att överdriva, inte bara lite grann alltså. Nej, det är nog rena mytomanin skulle jag vilja påstå. Alltså det kan inte vara så särskilt många som har lärt sig särskilt mycket av EMU, va? Och om ja, befolkningens allmänna medvetna medvetenhet är den enda garanten mot att det här skiten återupprepar, så då vet inte jag exakt vad, hur ska man liksom betygsätta politikerna i den delen. De är ju rätt mycket för att peka finger på varandra. Och nu kan de inte ens göra det, för alla förstår att det är liksom samma jävla pippi alltihopa. Det är bara olika färger på vingarna, höll på sig. Det är inte det heller längre, utan nu är det bara två olika vingar på samma fågel. Och det skiter väl höger fan i vilken vingel som gör vad egentligen. Ja, men det är liksom helt waste alltså. Och som sagt, Ukraina är ett av slagen i det här globala kriget som pågår mot den djupa staten. Alltså det här tidsmässigt måste koordineras för utvecklingen alltså, för att nå målet. Och det är ju faktiskt någonting som vi har återkommande tjatat om, skulle man väl kunna säga. Jaha, och som sagt, det här med gamla kungahus, det cirkulerar ju uppgifter om att prins Charles var 32 år när den här figuren Rishi Sunak föddes. Och att det skulle finnas då biometriska likheter i det där. Alltså att de typ känner varandra eller så kanske. Ja, det får vi se hur det blir med den saken. Men det skulle i alla fall påverka då koncessionsordningen skulle man kunna säga då. Det där är ju då som det här med vad ska han göra den här stackaren? Kan han göra någonting åt det här med det valutafinansiella systemet och vad pengar är? Det kan han ju inte göra. Nej. Så? Ja, jag vet inte. Det verkar ju jättekonstigt alltså. Enas eller dö? Ja, ett annat alternativ är ju det här då att det här partiet sönderfaller i små delar och inte längre finns. Jag vet inte. Kan det vara tanken med hela övningen? Det verkar som det är svårt när inte drottningen finns längre. Nej, klarar inte av någonting längre. Nej, jag vet inte. Ja, Nobelpriset vilar på en respekt för vetenskap, kultur och humanism och internationalism, skriver stiftelsen i ett pressmeddelande. Och det är angående att Jimpa Vimpa inte blev inbjuden till partiet då liksom. Och ja, vad ska vi säga, det är väl inte sådär jättemärkligt kanske egentligen. Nej, det är det väl inte. Det måste ju finnas någonting för så att säga, de som kanske inte riktigt har sån vid på perspektiven. Det måste finnas någonting att hålla sig också så. Men så att säga, det här folkbildningen som Jimmy har bedrivit, som sagt, den får stå för sig, klart. Ja, det är jävla uppblåst mycket i det här toklandet, skrev någon där. Och det verkar man hålla med om, alltså. Det får man nog säga. Och ja, det här med att folk tycker det är så bra med guld och så vidare, jag orkar inte ens börja i den ändan idag, faktiskt. Jag tror jag har tagit det lite sådär, men som sagt, den mäts ju, det där guldet värderas i, ja, just pengar, precis, betalningsmedlet. Ja, och man får ju intrycket faktiskt att vi sätter lite agenda för det här berättandet, den mediala storylinen, alltså det narrativet nu. Det verkar ju lite så. Tricky Dick, han är inte så förtjust med mig. Jag hade en diskussion med honom en gång
i tiden gällande då det här turkiska fenomenet med de här pyramiderna där, och de är lite gamla, lite äldre än vad själva historiebeskrivningen i allmänhet plägar vara i västvärlden, va? Och det där tycker inte Trikidik var så roligt att höra, och han visste ingenting om det där överhuvudtaget alltså. Och ja, spelet bakom stormaktstiden och Stockholmsbyråkratin är ju vad det är i de här sammanhangen. Och vi kan börja med avslutningen i Trikidiks, den här lilla essän då. Så nog är fyndet av äpplet intressant alltså. Men så kommer det här någonting, kanske en av de värsta meningarna jag har sett i Svenska Dagbladet, eller bästa meningarna. Alltså. Men ännu viktigare än upptäckten i sig är medvetenheten om vilka historiska ramar som omgärdade örlogsskeppet när det begav sig. Jaha. Vi tar det igen va. Så nog är fyndet av äpplet intressant, men ännu viktigare är upptäckten i sig. En upptäckten i sig är alltså medvetenheten om vilka historiska ramar som omgärdade örlogsskeppet när det begav sig. Men ännu viktigare alltså. Ännu viktigare är medvetenheten alltså om vilka historiska ramar som omgärdade örlogsskeppet när det begav sig. Men det är ju det där alltså. Det är det du måste bak. Mm. Du säger till och med Dick Harrison det öppet. Visserligen sist i artikeln, därför tog du det först. Mm. Men han säger inte bara det. Han säger inte bara det. Och det har ju sagts på annat håll också tidigare. De är eviga i vinn eller krig. Vad berodde det på? Var det att ryssar var småsinta, giriga, liksom allmänt ja, ohemula? Inte som öppensinnade, kärleksfulla, självkritiska svenskar. Eller? Ja, det kan man ju faktiskt, ja. Som sagt, ja, så har det alltså hänt igen då. Ett stort skeppsvrak från den svenska stormaktstiden har lokaliserats i Östersjöns botten. En ståtlig påminnelse om en tid då omvärlden skulle lära sig att frukta Sverige och dess armé och flotta. Ja, och vad ska man säga? Men det är viktigt alltså att ha helhetsbilden klart för sig. Någon större sensation är inte fyndet. Vi har hela tiden känt till att äpplet funnits och dess historia fram till sänkningen, när skeppet inte längre fyllde någon funktion för riket. Den är i huvudsakliga drag då känd i forskarkretsar. Dessutom är äpplet inte ensamt. Alltså, det finns mängder av skeppsvrak i de här sammanhangen. Alltså. Och ja, och de väntar på att bli identifierade, och det har man inte gjort av någon anledning. Och det är en av anledningarna kan ju vara att den historieskrivning man har ägnat sig åt kanske inte skulle må så bra av att man börjar rota i det här allt för mycket alltså. Ja, det är ja, en tragisk men naturlig konsekvens av de många sjöslagen och sjötransporterna under 1500-, 1600- och 1700-talet. Vad som är verkligt intressant är de gigantiska krigsekonomiska satsningar som skeppsvraken vittnar om. På 1620-talet, då Vasa och Äpplet byggdes, tog Sverige 7 mila kliv mot en internationell maktposition och rustade upp riket på ett sätt som fyllde omvärlden med både respekt och fruktan alltså. Bakgrunden var inte, vilket många gärna tror, deltagande i 30-åriga kriget. Det tog vi först i nästa skede, när Vasa hade sjunkit och Äpplet kunde omdisponeras för det här ändamålet. Det förödmjukande nederlaget mot Danmark i Kalmarkriget 1611-13, de ständiga tvisterna med ryssarna, och det här är just den poängen igen alltså. De ständiga tvisterna med ryssarna. Ja, men inte det konstigt? Och sen kommer det ännu bättre här då. De ständiga, alltså det är också den eviga släktfejden mellan Gustav II Adolf och kusinen Sigismund av Polen. Ja. Som det var meningen att Vasa och Äpplet skulle strida mot alltså. Resulterade att Sverige förvandlades till en offensiv krigsmaskin. Oh, det var lite fleeting being över dem där alltså. Åka runt och vita musklerna.
Men operativ verkan verkar det inte Vasa gjort i alla fall i en stor omfattning. Fast frågan var ju hur gick det där till egentligen? Hur mycket bredare blev hon då? Orben. Inte Orban alltså. Ja, man vet ju aldrig alltså. Man vet ju inte. Det är konstigt. Det där. Ja. Det är faktiskt riktigt speciellt nu när Dick Harrison är tvungen att skriva sådana grejer. Allra dyrast var dock satsningen på flottan som blev en av Nordeuropas starkare. De här mönstringarna pratar om ute på Årsta ängar och ja, Årsta slott i Haninge där. Och sen så var det mönstringsförfarande där. Sen tog man den här båtsbesättningen. Det här var alltså efter då 1623 års säterifriordning då man, ja. Den som hade då en herrgård ja, så hade ju ett skattefrälse då, då. Och där upptog man skatt då. Men då, mot det skulle man då hålla med ett antal båtsbesättningar och någon skyttgrupp eller två. Så där, men ja, någon liten del av ett arméförband också. Typ av den där grejen. Alltså. Det ingick liksom i det här. Och sen samlar man då flottan då i Älvsnabbsbassängen, alltså vid Mysingen av västra kanterna in mot Muskö alltså. Och ja, sen satte man av då i eskader då för att ställa till örlog och ofred och trista miljöer för andra då. Vad var väl det man ägnade sig åt då, på den tiden? Ja, ungefär alltså. Ja, det faktum att grannrikerna var svaga och splittrade gjorde att de svenska kungarna och deras dödligt kompetenta bondesoldater under flera decennier kunde föra en lika blodig som lyckosam utrikespolitik. Och Äpplet var ett av de medel som togs i bruk för att projektet skulle fungera. Sett ur nytidsinvinkel ter sig hela den här historien som både sorglig och barbarisk, men osannolikt stora förluster i människoliv och radikala territoriella förskjutningar som ännu präglar Europas karta. Alltså observera det här nu. Han skriver det innantill nu här och jag ber er notera det här alltså. Att sett ur en nutidssynvinkel alltså, ter sig hela denna historia som både sorglig och barbarisk med osannolikt stora förluster i människoliv och med radikala territoriella förskjutningar som ännu idag alltså präglar historiens karta. Som sagt, så nog är fyndet av Äpplet viktigt, men ännu viktigare än upptäckten i sig är medvetenheten om vilka historiska ramar som omgärdade örlogsskeppet när det begav sig. Om det är någon som fortfarande inte förstår vad jag menar när jag säger det här från början, att vi har vår uppgift och den, ja, som sagt, det här slipper vi inte undan. Så varken det här med Sigismund eller Vasa-gänget då, eller ja, till exempel Peter den store, Katarina den stora, Gustav den andra Adolf, rollen, vem gjorde vad och varför, hur såg de geopolitiska speltendenserna ut helt enkelt, vilka syften hade vilka med vad i det här. Den delen av analysen är väl sådär kanske. Nu är det ju naturligtvis det varit jävligt praktiskt att ha en sån här fin dator. Men det är nog faktiskt bra att sätta sig in i det här på det viset och tänka själv alltså. Det är återigen som vanligt alltså. Ja, det var någon som Ronny Olsson där försökte, får man köra en Äpplet faller inte långt från trädet, låker man ut med diskvatten. Den enda som skrattar på den där, det måste vara Conny. Jag måste se om det är han som har skrattat på den där. Nej, det var det inte, det var någon som heter Gunn. Ja. Det är typiskt Conny att skratta åt det där. Alltså. Ja, och Zelensky, han sitter och gnölar om stålar nu då. Rakt av. Det kommer bara mer stålar och mer gnöl. Till dess att människor förstår tillräckligt mycket för att ställa sig upp, göra sin röst hörd i sin omgivning och förklara vad det här är som händer i verkligheten egentligen och varför. Och sen får man slänga sig in i historieböckerna med Sigismund och sådär. Men det är faktiskt ganska bra med internet nu. Det är så att man slipper läsa så mycket. Det är det som är fördelen med datorerna nu och den här informationsrörligheten på horisontalplanet. Att man kan få rätt mycket filtrering. Man slipper en massa skit. Så.
Det är ganska bra faktiskt. Ja, som sagt, ja, det är ju fantastiskt helt enkelt. Det är det ju. Och som sagt, pris på naturgas störtdyker, de andra, ja, vad ska vi säga, varuslagen inom samma kategori. Diesel har ju sjunkit lika mycket alltså. Und so weiter. Men det är inte det det handlar om. Det är i alla fall långt över vad jag 17 spänn alltså. Men jag var 17 bara för att vara kul. Alltså jag tog bara till med siffran. Ja. Ja, ja. Men så då. Och ja. Man får inte ha ryska kopplingar i Ukraina om man inte vill bli arresterad. Så hade inte Ericsson affär med Ryssland trots restriktionerna, undrar i vän av ordning då. Blir de också, ska de också bli... Ja, jag vet inte. Och man gnäller nu alltså på ja, att man använder det här som vapen då. Och ja, Sergej Lavrov säger att man behöver inte ha några diplomatiska relationer med väst alltså. Och så alltså, ja. Det där är ju liksom jättespeciellt alltså. Och nu har man ju vänt lite grann på det här från ägardirektivstyrda opinionsbildningsmediers sida alltså. Och ja, det ska man medge att Kina också förlorar på det här. Ryssland, världens största exportör av vete, passar dock på att när Kina fick tidernas sämsta skörd och så, ja, kunde de inte slå näven i bordet. Och ja, som sagt, man köper från hela Ryssland alltså. Mm. Och Kina var ju Ukrainas största köpare. Och när väst begränsade Ryssland i det internationella betalningssystemet SWIFT satte kineserna upp ett nytt system för att bevara Rysslands möjligheter att bedriva handel med utlandet. Det ryktas också att Kina köpte upp stora mängder guld för att tillsammans med Ryssland bryta dollarns dominans i finanssystemet. Ja. Rysslands offensiv fortgår inte bara mot Ukraina utan också mot vårt välstånd, skriver man här. Ja. Och det ska man ju tänka på när det här med Kina, alltså det är så största enskilda ägaren i svensk vindkraft. Alltså det hade FOI synpunkter på, det kan man ju säga. Så här, om det är privata nyttomaximeringsintresse, då skiter väl de med det där, va? Mm. Och sen om vi är liksom fullsmetad med institutionaliserad korruption i form av den djupa staten sådär då. Mm. Och Xi Jinping just har rensat ut sin, då kan man ju nästan ana oråd, för så mycket kan han ju räkna ut varifrån det där kommer. Det är därifrån det uttrycket tror jag hänger ihop med det där att den senaste tiden tråkigt eller svårigheter då bygger eller kommer sig av att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenhet. Jag tror det är så. Jag kommer ihåg det här sagt någon gång. Ja. Ja, men ni hänger på här nu i det här och det är ju faktiskt jättefantastiskt. Det måste jag säga att jag tycker är så jävla roligt, nivån på det här. Och kartellmisstankar mot svensk skogsindustri, alltså skulle de här stora bolagen hålla på med att fuffla alltså, eller fiffla? Det kan jag inte tänka, men då skulle ju någon ha sagt något. Ja, jag vet inte. Kartellmisstankar, ja, jag vet inte. Det liknar liksom britternas upplägg i Indien under kolonialtiden. Varför låter det aldrig så i Margus? Jag vet inte. Sitter ihop allt det här alltså? Jag vet inte. Den här stormaktstiden verkar vara liksom anmärkningsvärd historia i de här sammanhanget. Det påverkar saker än idag, säger till och med Dick Harrison. Och han får man ändå anse vara en djupa statens man alltså. Det är inte snubben som kommer med nyvordna teorier om hur den strategiska planeringen har varit upplagd för att utvecklingen ska bli just som den blev. Alltså det tror jag inte på. Nej. Han är liksom inte den typen helt enkelt, och därför fick han ju bli det han blev. Alltså. Ja, konstigt det här alltså. Och frågan är ju lite grann i det här nu, är Sverige en failed state egentligen? Ja. Ja. En failed state alltså, en misslyckad stat, är ett politiskt organ som har sönderfallit till en punkt där grundläggande villkor och ansvar för en suverän regering inte längre fungerar. Och en stat kan alltså misslyckas om regeringen förlorar sin legitimitet, även om den utför sina funktioner på rätt sätt.
För en stabil stat är det nödvändigt att regeringen åtnjuter både effektivitet och legitimitet. Ja, har det förekommit valfusk någon gång? Så är ju det ingen höjdare alltså. Nej. Och om man ska vara så där lite sån då, så kan man ju säga så här. Ja, men då skulle man ju kunna ha tagit dem för länge, länge sen då. Och säga så här, nu gäller följande, för vi vet att ni håller på med det här och det här också. Ja. Så. Och ni är en fail state. Och här har vi en förklaring. Hur vi ser på det här. Ja. Nu hjälper ni till. Ja, det är en option. Så, vad det blev, det vet vi inte. Sabatons andra grej vi kom in på, det var den här med father alltså. Ja, låten om pappa. Ja, och pappan till stridsgaserna. Mm. Fritz Haber. Mm. Djävulens kemister. Nobelprisen. Det ser ju ut som att de här människorna i IG Farben som satt i de här kommittéerna, Nobelkommittéerna, och den här grejen att de, ja, de satt och gav de här till varann egentligen bara under 30-talet. Där. Det var lite speciellt ändå alltså. Mm. Ja. Mycket, mycket, mycket speciellt. Fritz Haber, ja. Och vem låg i botten på det här montro då? Och varför uppstod Bosch-härvan egentligen? Hur kunde den ens uppstå i det? I den uppsättning eller till den uppsättning som har beskrivits i historieböckerna. Hur kunde det ens vara möjligt liksom? Ja. Snacka om efterkonstruktioner. Mm. Snacka om konstiga konstruktioner överhuvudtaget. Ja, vi får väl se helt enkelt. Och ja... Ny studie, det svenska skattesystemet gynnar företag i städer, men jag tror att på hela taget tror jag nog att ja, icke realvärdeproduktiv ekonomisk verksamhet är lite övergynnad, tror jag. Man får lite för mycket betalt för att vara revisor eller advokat i förhållande till vad den produktiva nyttan skulle göra gällande. Jag är inte säker, men jag tror det. Ja. Ja, det här är svårt alltså. Mycket svårt alltså. Ja, ja. Ny trippelhöjning väntas. Och naturligtvis så, ja, vad ska vi säga? Det är ju helt idiotiskt alltså. Mm. Har man ett problem med för höga räntekostnader så är det bättre att höja. Då blir de lägre. Ja, jag vet inte vad jag ska säga längre i den meningen faktiskt. Som sagt, det här med dirty bombs, alltså en traditionell bomb med skitigt plutonium i, ja, vad ska vi säga? Det är som det är. Och ja, vad ska vi säga? Det riskerar att bli en mindre bryggeridöd alltså. Och ja, jag vet inte. Det är ju speciellt alltså. Nu. Och vad vi har tagit som en självklarhet för att, ja, ekonomisk verksamhet. Är det någonting som egentligen kan alla försörja sig som frisörer och alla står i en stor ring liksom och klipper varandra? Går det bra? Varför går det inte bra? Alla gör ju något. Och det är ju, eftersom det är arbete som skapar pengar, säger många intelligenta människor. Eller inte så intelligenta kanske. Eller alltså inte så eftertänksamma. Mm. Ja, jag vet inte fan. Som sagt, det är mycket, mycket speciella tider. De här kommunpolitiker och Norrtälje med arvoden och så vidare. Det här är en riktig cirkus alltså. Det får man nog tillstå. Och det här med att posera med PKK-flagga och få tung post i riksdagen. Där, vad är det meningen det här? Och det är klart att Hasse Wallmark är ju sur och han säger det här som en allvarligt och anmärkningsvärt. Alltså, ja, rena medvetna krokbenet för svenska NATO-processen. Ja, jag vet inte, ja. Mm. Jag vet inte, ja. Vi får väl se vad det blir alltså. Jaha. Ja, ja. Det är ju som det är då. Och med det vet jag inte om vi behöver köra så mycket mer idag. Vi har väl kommit en bit på vägen alltså. Och som sagt, det här är
rätt anmärkningsvärda prylar då, speciellt den här artikeln som Dick Harrison kommer med i det här läget alltså. Mm. I anledning av den här orb då. Som vi översatt till svenska på äpplet där liksom. Hette den det överhuvudtaget då eller? Mm. Vad är den eniga historikerkåren heter den nog, eller tror jag. Mm. Men frågan är vad de håller på med. Ja. Är de viktiga? Så där. Lite kanske. Jag vet inte. Ja, kära vänner. Med det så får vi väl tacka för dagens tillställning. Och ni är som vanligt helt fantastiska. Det här är helt otroligt att få göra tillsammans med er. Och ännu en gång. Ett jättetack för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ni är världens bästa internetpublik utan någon som helst diskussion. Vi hörs senast på fredag. Trevlig piglördag kväll.